Sen kör vi inspelning och får se vad som händer. Mm. Jag menar, ja, det är märkliga tider du? Ja det får man fan lov att ändå. Ja, alltså det verkar komma in massa saker nu också som också ligger väl i tiden. Ja, så väntat. Ja, verkligen alltså. Det verkar som att det här folkbildningsprojektet liksom konvergerar och varvar upp samtidigt. Ja. Mm. Det kan Och det är väl inte helt oväntat det heller kanske? Nej. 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 Jättekonstigt alltihop bara det här. Mm. Och ja. Jag vet inte. Det är den 2 augusti. 2024. Och jag förstod precis att du har kört igång inspelningen. Ja. Det <laughs> <laughs> att du sa datumet. <laughs> Jävla smygare. Ja, man måste köra lite olika varianter liksom. Ja. Hur som helst, käre vän, det är dags för ett fredagsmys. Nu är det, det hajvarning. Ja, nu är det, ja, det Kan du feta. ja. Då satte du nivån på en gång här på skämtet. Rätt då det var du som började. Ja, blås, blås på ba. det är länge sedan nu. <laughs> ja, vi får förnya oss ibland. Ja, faktiskt. Och mm. Det kommer nytt hela tiden nu. Så det är bra. Det gör det, men något som inte är så nytt som börjar bli gammalt nästan, det är att vi tackar folk. Ja. För det är folk värda, är det det? Ja, det är de. Sannerligen. Mm. Det största av tack för er medverkan och utgörandet av den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det största av tack för gåvor på swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ni hakar på telegramtjänsten. Mm. Ja. Jag vet inte. Det är ju sånt som har sagts förr och det går igen och det kommer tillbaka och Ja, Niklas gjorde ett litet inlägg så där. Ja, det gjorde han. Ja, they took the presidency away like he was a child. Mm, det är Donald Trump som säger det om hur de avlägsnar Biden. Ja, och det ja. Han, ja. ja, det har han ju faktiskt. Who's making the decisions right now in the White House, do you think? Ja, en... Ja, då säger, då säger Trump att det är en mm. grupp människor som är fascister, kommunister och marxister. Och de cirklar runt den för det vackra, resolut. Alltså han, han, uh -huh. han gillar ju sina adjektiv. Uh -huh. <laughs> Men de cirklar i alla fall runt skrivbordet i Ovala rummet. Och... Ja. Jaha, så det du säger är att eh, Biden fattar inga... Stora beslut alltså. Nej. Och då säger Donald Trump. Nej, jag tror inte det. Nej. Jag tror inte han vet om han lever eller inte. Det är ju ganska. Ja. Han, mm. har ju sagt en del han har ju sagt att Joe är tjatt och allt ja. möjligt. Mm. Ja. Jag vet han inte. är väldigt dubbeltydlig, lille Trump, emellanåt. Ja. Mm, av någon anledning. Ja, faktiskt. Mm, det verkar vara lite pedagogik i det. Här. Niklas lite. har lagt upp en bild från den här intervjun och... Eh, ja, Niklas la upp två bilder till, den här gamla kända med ja, slipsen på sniskan och handen i byxfickan och oknäppt kavaj. Mm. Mm. En, så, en såg jag undrat lite över när det gäller den här bilden. Mm. Hur många andra såna bilder med andra länders statsledning och företagsledare, finns det? Det mm. Vi här. Vi inte ständigt en kö med delegationer varje dag, som tar lite gruppfoton. Jag vet inte. Jag har inte Nej. sett så skitmånga. Det har jag, inte gjort. Nej, jag, jag har inte sett någon alltså. jag vet inte. En, då. Den med Mm. Mm. Ja man vet ju inte det. Nej och så har vi ju Delawares flagga liksom. Svenska flagga med en cirkel i mitten. Nu är det ju en bild på Joe Biden och äter i lite fejk kanske. Ja. Det är ju ja. bara googla det Delaware och ja. Sen lade du upp en kommentar där också. Ja jag tyckte den passade. Ja. Han såg ju han något annat lille Donald också. vi ja. på ett tal som han höll häromdagen så. Och han, han pratar om rika människor då. Mm. Och de vill ta över telefonsystemet. De vill göra massa sådana små saker som, som det liksom. Vi skulle vilja ta över USAs telefonsystem. Mm. Men det tänker inte Donald Trump till oss. Mm, och det är ju som man undrar. Mm. Ja. Vilka ja. är det som vill göra så? Ja, vilka är det? <laughs> vilka jävla typer. Ja, konstiga typer helt enkelt. Ja. Och dessutom, vad ska de med det Jag menar telekominfrastrukturen, är den viktig på något sätt? Eller vad? Ja, det vet inte jag riktigt. Nej, det är lite diffust där. Jag är inte säker. Nej. Nej. Det ligger utan, nej, det ligger i alla fall utanför den formella staten. Det har vår barnhandlare konstaterat. Mm, mm, mm. Ihop med banksystem. Ja. Ja, precis. Ja. Och banksystemet klarar sig halvrasligt utan telekominfrastruktur? Det är som liksom hela länder faktiskt. Redan 1972 så säger Världsbanken att ja, alltså, telekominfrastrukturen är att jämföra med det centrala nervsystemet. Vad ja. finns det kvar att säga? 72, det är över 50 år sedan. Hur sa Det Det är ganska länge sedan. Ja, jag blir alldeles tårögd när du säger det. Ja. ja, jag vet. Jag har en förmåga att göra dig ledsen. Ja, jag har så stora förhoppningar. Ja, piluta ja, mig, mig. Ja, ja Debbie Wasserman-Schultz och, och sett Rich. så här i tider. Det verkar precis som Demokratiska nationella kommittén där eller Ja konventet. Det verkar precis som det är lite i ropet just nu. Eller vad säger du? Jo, jo och det har ju dessutom historisk eh, bakgrund också. De jämförde med ett konvent 68. Ja just det. I samma till i Chicago där. Ja. Och massa oroligt då också. Blandtid. Ja. Massa folk som dog. Men, men den här Debbie Wasserman-Schultz, det var hon som blev av med den där datorn, kommer jag ihåg det? Ja, det kommer jag ihåg. Och sen, hon blev vår med den, sen har vi varken sett eller hört henne. Vet du vad? Vet du vad? Mm. Att, hon avgick, jag tror det var fem dagar innan Seth Rich blev mördad. Okay. Va, va, vad tror du det finns på den där datorn? Sånt som inte, hon vill komma ut till allmänheten. <laughs> ja. Jag tänker inte vara med precis än så. Man skulle kunna tänka sig att det finns någon, jag vet, vet jag, någon eh, ja, det... kommunikation kanske på privata servrar och sådana grejer om planeringen vänta. av... Ja, jag, jag vet ju inte det men jag skulle kunna Nej. tänka mig att det vore ju så jävla förargligt för... Ja, man... att, att det finns kopplingar på den här datan mm. till det mordet det skulle ju inte förvåna. Och på tal om datorer, det är några stycken som är på driften. Ja, men du, varför skulle hon annars avgå fem dagar innan? Om hon inte var med och planerade det? Bra fråga. Mm. Hon kanske fick mänsverk, jag vet inte. Hon kanske kände sig som en man helt plötsligt. Ja, på tal om OS. Med, ser, måste vi kommer se. till OS, tror jag. Mm. Ja, det där är ju lite anmärkningsvärt, för det, det innehåller ju en massa saker med de här människorna som höll på med den här kommunikationen på de här servrarna det ja, mm. Och då och visade det då visar, det, du... liksom. mm. och visar alltså, alltså att CIA och FBI är, är rätt så kompromitterade i det här. För ovanligt en skull. Ja för ovanligt en skull ja precis. Det verkar ju lite grann det där vad ska vi med dem där till? Mm. Ja, det ja jag vet. Bra är en bra fråga. Nej. Jo. fråga. Ja. Mm. Ja, Panik i re leden redan då? Ja, san sannolikt var det väl så redan då. Det varit nog fan lite kissnödigt. Lite... Ja. Mm, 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 och Det har nog inte gett sig sen dess. Nej, det verkar inte som då det. är alltså. och, och Allt det här som har varit då med Mattias Våg och med hans senaste eskapader där i Gubbängen. Och... Mm. Ja, det ja men det ska ju någonstans. Ja och det var den här incidenten. Som han har kvar på sin blogg fortfarande faktiskt. Mm. Konstigt och Tim Pool. Jättemärkligt. Idag i Svenska Dagbladet också. Det är ju ännu mer märkligt. Och rubriken är Jag blir förvirrad stolt över att vara förvirrat stolt över att vara svensk. Mm. Jättekonstigt. Sverige har hittills bun, vunnit ett guld, ett silver och ett brons i OS men framförallt har vi, fått en o, har, har vi fått ovanligt mycket utrymme på den amerikanska alternativhögens Youtube senaste veckan. Johannes Klenell Johannes konstaterar att vi svenskar älskar att omtalas i USA. Ja, vi älskar när någon pratar om Sverige. Minst någon alls Tim Pool? Ja, det beror väl på. Han satt ju i en podd. Han hade väl en gäst där eh, här förleden. Eh, så vitt jag minns det. Och det är inte så länge sedan. En eh, månad kanske eller så där. Mm. Då hade han Donald Trump som gäst. Så var det. Mm. Och det verkar ju konstigt. Och Mattias Våg, han var blicksnabb och att skylla på mig. Ja, det var också jävligt konstigt. Mm. Och ja... Efter president Donald Trumps utspel 2017 om att det hände igår i Sverige erbjöd extremhögersajten Infowars Paul Joseph Watson 20 000 dollar till den ja, journalist som vågar resa till Sverige. Uppdraget var att visa hur Malmös förorter kokade över av invandrarrelaterad brottslighet. Nätreportern Pool, som var anknuten till tidskriften Vice nappade och reste till Sverige för att göra ett objektivt reportage. Äntligen skulle Sverige avslöjas. Mm. Svensk tykonomi följde allt som en dockisopa. Skulle han kanske bli gängskjuten direkt? Istället vandrade reportern runt i Rosengård och filmade sig själv med en selfiepinne när han hade rätt eh, tråkigt. Han övernattade hos en familj i stadsdelen som förvisso upplevt en del problem men tyckte det var trevligt att bo där. Trist! Sverigeobservatören drog vidare till Stockholm. Väl där ska polisen för hans säkerhet av avvisat honom när han filmade i Rinkeby torg, eller på Rinkeby torg. Det var också det värsta som eventuellt hände på resan. Polisen förnekade att det hänt. Vi svenskar älskar när någon pratar om oss på engelska. Den objektiva viralreporten fick därför medverka i Aktuellt och berätta vad han lärt sig om Sverige. Det skulle visa sig bli lite pinsamt. Polen nämligen de senaste åren blivit hyfsat förmögen på nätjournalistik, crowdfunded av landets mer kanonkompatibla eh, publik. Eller Qanon-kompatibla publik kanske man ska uttala det som. Eh, mm. Hans hemmastudio är kanske mest känd för att det var en av platserna där Kanye West eh, spred antisemitiska konspirationer. Det var inte han här i Sverige också dessutom, ovanpå det här. Kanye West? Var det inte Nej. Det Det tror jag inte var. Det var väl han ASAP Rocky? Va? Så var det. Alltså. Kanye mm. West var det inte. Han var ju ihop med hon ja. Någon sån här... Ja, um... oh, han var ihop med någon brun, brud brumbrud, ja. Uh. Som inte kommer ihåg. Ja, kom han uh. var uh. uh. ja, också någon sån här uh. musik. Ja. Tror jag. Nej, det tror jag Det är en so Docknör, dock, dock, dock sopa, tror jag Det är, det är någon familjen också. där. Vad heter de... Jag har ingen jättekoll. Kardashian det. Va? var det inte så? Det finns ju några som heter så. Ja. Uh. USA pratar om oss igen, alltså amerikanska Youtube-kanalen Some More News. En nyhetsshow från kretsen, ibland outhärdligt progressiva kust. Intellektuella satiriker med 863 000 prenumeranter gjorde för några dagar sedan ett helt avsnitt om Tim Pool. Det lyfter just Sverigeresan som början på hans radikaliseringsprocess som främst Beror på pengar. Och åk till Sverige och bli pengar radikaliserade. Är det vad som står här? Alltså. I, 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 I... Jag vet inte, jag blir osäker här nu. Alltså. Mm. Ja, de har ändrat om jag så. ja. Dit med. Ja, precis. När kunde inte erbjuda sina alternativ högerfinansiärer journalistiken de ville ha, fick han leta någon annanstans. Han avfärdade pragmatiska svar om brottslighet som vänsterbias och sökte sig istället till den verkliga bastionen för objektiv nyhetsbevakning, alltså svensk jätte mycket högers propagandamaskin. Det som i åratal profiterar på att vråla om att allt i Sverige står i lågor. Eh, ja. Hade informationen reporten behövde för att göra sin bredvilliga publik nöjd. Alltså det fick han då alltså. Ha. Bredvilliga, betalvilliga publik. Jaha, betalvilliga står ja, här, just det. Ja, ja. Night crawlers. Vi får höra omdömen som Sen träffar han Chang Frick, en man han hävdar journalist, som uppenbarligen har en negativ syn på invandrare. Efter att Firma Pol och Frick jagat brott i förorterna med polisradio konstateras det återigen att det inte händer någonting. Nightcrawlandet slutar med att du och tittar på bilder av typen brinnande bilar på Changs M-dator istället. Leverans! Den, enligt pool, möjligen kontroversiella nätbärskärken Ivar Arpi flimrar också förbi. Ja... Mm. Sverige har i skrivande stund tagit ett guld, ett silver och två OS-brons. Kul! I runda slängar har runt 750 000 amerikaner hittills även fått höra talas om våra högerkändisar på engelska. Vi är alltså även tokare i världsklass. Man blir förvirrat stolt över att vara svensk. Ja, tänk om någonting visar sig vara sant då? Och kanske tänk om det visar sig att det som visar sig vara sant är tvärt emot vad den etablerade uppfattningen i allmänhet är. Ja, det var tokigt. Ja, man vet ju inte riktigt. Nej man gör ju inte det. En sak som stör mig det är just det här med han, när han skriver så här då att... Äh, han fick tag på information som reporten behövde för att göra sin betalvilliga publik nöjd. Säg mig Svenska Dagbladet. Om inte de har en betalvillig publik hur mycket... Svenska Dagbladet finns det då? Jag vet inte. Men det var inget han tänkte på den här. Nej. Men, ja. uh. De kanske behöver få in en röst till i den här debatten. Det vet man ju inte. Det kan ju vara tunnsås menar jag. Det kan mm. Eller väl ansatt, kanske. Men, men kopplingarna mellan Mattias Våg och Expo är ju inte obetydliga. De är inte blyga. Men... Men, finansieringen av Expo är väl den den är. Det är väl lite sorrostuk på den ja. Mm. Inte utan ja. sagt, det är nästan så. att. Nästan löjligt öppna spår om man lämnar efter sig. Ja, faktiskt. Mm. Nästan som någon vill att det ska finnas. Bli. <laughs> det blir allt svårare att undandra sig det är intrycket. Faktiskt. Ja, faktiskt. Som vore det planerat. Mm. Och, och jättemärkligt. Nu är det ju dessutom Antifa terroristklassat. Mm. Mm. Hur blir det här egentligen? Samverkan med terrorister. Det är ju dåligt. Ja, det är ju dåligt. Ja, det är det. Ja. I alla fall så räcker det för ett Så drakoniska åtgärder i sanktionssammanhang. Ja. Mm. Det det. Frös inte de dessutom NMRs NMRs kom de för tre stycken gubbar. Mm. Men NMR är ju inte Expo Antifa och Antifa? Nej, det är ju inte det. Nej. Men mm. ingen kan ju ja, säga att men då måste ju frysa NMRs Man kan ju säga att nu har, kan de ju frysa Expos utan att de kan gnälla. Egentligen. Så skulle det faktiskt vara. Yes. Mm. Ja, man vet ju inte. Nej. nej. Inte ens när saker och ting har hänt så vet man om det verkligen är så. Nej men så kan man ju säga. <laughs> ja, och, om man inte var med på plats själv. Ja, amerikanerna försöker skapa fiender överallt på jorden och eh, det här är, ja, de är kanske en nationell tradition, frågetecken. Och nu har man då ja, erkänt oppositionsledaren Gonzales som vinnare i det venezuelanska presidentvalet. och Antony Blinken ja, uttryckte det här ett uttalande och eh, att Maduro han förlorade valet. Mm. <laughs> ja, det, är, det är helt fantastiskt. Alltså, hur, hur kan det komma sig att det är inte alls otroligt att det är valfusk i Venezuela men det är helt otroligt att det är valfusk i USA? Ja de har ju samma maskiner de här SmartMatic och Dominion. Jag samma jag jävla internet. Jag, jag ja. sa det innan presidentvalet eh, sex, någon där stående på någon terrass Det där klippet mm. som Kent Werner framhärdar då att jag är både en och det andra. Mm. Mm. Trots att motsatsen står och läsa på bakom honom. Ja. Ja, jag, jag, jag börjar snart tro att de som tittade på det där då var närvarande i den här lokalen. De kanske tyckte egentligen att det där var jävligt jobbigt att bli ditvingad för att sitta där och spela en roll som de inte ville spela nästan. Och vad, och, ja, alltså det, det är lite... Hade jag suttit i publiken, hört han säga vad han sa samtidigt som jag läser det som stod bakom det, så hade i alla fall gjort, som jag det mig upp och sagt något. Men det var ingen som gjorde det. Jag nej, nej, det verkar inte så. Nej. Man kanske inte var läskunnig De var äh, fullt upp med lyssna. Jag vet inte. Nej, jag vet inte alldeles. Förenta Staterna erkänner nu Edmundo Gonzales som vinnare alltså. och, och misskrediterar alltså de officiella valresultatet, vilket man alltså inte eh, tyckte var någon bra grej att göra i USA. för Nej. Samma då. Ja. Och, och Tänk så det kan bli. Det här uttalandet från USA följer på, eh, ja, påkallan från ett antal regeringar, inklusive eh, ja, nära allierade till Maduro för att eh, ja, det här vad heter det nationella valrådet då? Att de ska släppa detaljerade uh, detaljerad information om det här. Uh. Tänk om de gör det då och hur det visar sig att uh, utländska makter har varit inne och fipplat och mipplat i det här. Ja, tänk om. Men så skulle det inte kunna bli eftersom det inte är så. nej, nej, nej. precis alltså. Ja. Och det är väl meningen med allt detta, att visa just att det inte är så. så folk ja, precis. Och... Mm. Antar jag. Ja, för det här rådet då, förklarade då Maduro som vinnare i måndags. Och ja... Jag vet inte vad man ska säga. Men vi har, Nej, vi för... har, vi har ju inte sånt där i Sverige, sånt här avancerat valfusk och såna här grejer. Nej fan vi har ju valhemlighet så det, mm. det räcker så. Alla håller käften. Venezuela ja, ja det. Vi är i alla fall ABB då med kraftförsörjningen och det är Eriksson med telefonerna och det är Atlas Copco Nines. med gruvutrustningen och det är Nynäs Petroleum. Jag vet inte. Ja. Mm. Det är som vanligt de har ett svenskt gytte då företag i mm, sitt mm, land. Mm. Precis som alla andra länder runt om i världen. Mm. Mm. Och de har tur alltså de här företagen som får just de här uh, positionerna oh. där de kan skapa oh. synergieffekter för varandra och närmast helt och hållet styra landet oh. i fråga för ovanpå allting förstår ni. Där finns pengarna. Och det är den nationella regleringsbanken som kom till 1831 eller man inled, inledde det här 26, då egentligen i mm. Almarsjakt åka runt. Då. Mm. Och, och ja, reglerade då de här ja, centralbankerna som man... ja, Annars kunde de ju bli olydiga. Det vore inte bra, liksom. <laughs> one, bank, one bank in the darkness to bind them. Ja, precis. Mm. Första centralbanken kom som sagt ifrån. Men det visade, pues ska det visa sig idag, att eh, som alltid i Sverige inblandat i saker och ting, tier, man tror. Mm. Och, och nog börjar vi lukta i alla fall att Bo Jonsson Grip att en del att säga i olika saker. Han var ju påtagligt rik så det tror någon det. Mm, så är det faktiskt ja. ja. Och då är vi alltså nere på mitten på 1300-talet eller ya, senare halvan på 1300-talet. Ja. Får man ändå säga va? Det får man. Och här kommer en lite rolig grej. Eh, och och mm. jag vet inte hur riktigt jag ska tolka det där. För det, det kan ju vara så här att. Och om vi säger så här att allt det här är planerat då. Och följer väldigt noga en anvisad instruktion om. Göranden och låtanden och havanden och så vidare. Eller för Mm. mm. Och Då kan man ju faktiskt ju tolka det här lite annorlunda. för det låter det ju så här, och såklart bara Trump gör allting rätt och bara Trump kan eh, rädda jorden. Eh, och Det är vad han tror. och, och ni, ni vet vad den här sjukdomen heter. Då. Och, men frågan... det är det narcissism, då. <laughs> ja, men frågan är väl då ja, ja. kanske om det inte är så. Då, att Bara genom att sänka den djupa staten i USA så kan resten av jorden blir fria från den djupa staten. För det finns alltid så att, eller möjligheten då att så länge det här är kontrollerat i USA så kommer det här garanterat smitta av sig på resten av planeten som har som det har gjort. Alltså när man har använt då Washington ja, i huvudsak då, eller i synnerhet då för att då implementera viljan rent faktiskt militärt. Ja, alltså, man, det är ju bara att konstatera att, att jordens största militärmakt nog inte kom till utan på statens översyn. Nej, men så kan man väl säga. Ja. Och Donald Trump, han undrar när de ska släppa på detaljerna på den här fångstvitsen som man varit fångsvapen, då med mm. Ryssland. Och hur många eh, människor får vi och, och ja, ska vi betala dem pengar och, och ja, ska de betala oss pengar eller? Mm. Jag ja. tror det kommer komma fram mer saker i det där som ja. kommer vara till Trumps fördel. Kan man säga. Det tror jag också. Jag tror det där är en mm. jätterigning för att exponera någonting annat också. Åh mm. <laughs> oh, det tror du? Jag är ja, ja, precis alltså. Mm. Ja. Jag är både misstänksam och tror gott om människor alltså. Mm. Jävla sällsynt kombo. Ja. Mm. Och, och släpp, släpper vi mördare, kriminella, eller bara gangsters? Och, och Jag undrar. för ja, Vi gör aldrig några bra dealer i de här sammanhangen. Alltså. Och, och speciellt inte när det kommer till fångutväxlingarna. Våra förhandlare skämmer alltid ut oss, och uh, säger Donald Trump. Då. Men han hade ju, en, en, han har ju haft, vi har ju haft, eller vi har, ja, det kan man väl säga om man, vi är på Donald Trumps sida då, i de här så vi bedömer då koordinerade insatserna. Mm. så kan vi väl säga att Robert O'Brien får ju ändå anses vara en av de mer kvalificerade gisslanförhandlarna överhuvudtaget för, och i fångutväxlingar. Han var ju i Sverige i, i anledning av just NASAP Rocky, som vi nämnde tidigare. Mm. Mm. Fast det var ju Kardashian, där, då. men med Kanye West. Det var det ju. Mm. Men i alla fall... vi... Ja, de var ju på tapeten. Ja, ja, ja. Men vi, vi, vi fick ju i alla fall det i det här. Då då. Och Man vi kan väl säga så, så här att möjligt. Robert O'Brien han eh, hade ju egentligen en sak att säga som huvudsignal på allt det här. Då. Det var att det handlade om det svenska rättssystemet. Alltså. Ja, mm. det var ungefär vad han såg när han var Ja, det var ju det. alltså. Mm. Ja, det är underligt. Ja. <laughs> I ljuset av ja, skiljedomstolar och juridiska system. Och, ja, ja, då är det ja. jättekonstigt. Mm. Ja. ja, det är märkligt. Måste man ju säga. Ja. Och Kamala Harris, hon, hon fullkomligt briljerar i, i sina mästerliga formuleringar. och, och det är en konstform. ja Ja, det är Hon inkarnerar begreppet salladstänkande. Ja, vet ja. Man, absolut. Ja. Helt klart. Alltså. Det, ja, hon är som, ja. som en sann artist i ja. och, och, och det. Men, men det går ju att förlåta här nu det är väl kanske snudd på att man... Ja, Men en del skit verkar det börja stänka, alltså. Ja. Det är mycket chatter om det här med medborgarskapet under, ja, mellan raderna. alltså. Ja, visst. Helt klart. Helt ja, ja, Det är ju snack ju... Om, om, om om hon är svart eller indier, men liksom mm. det handlar om medborgarskap. Men nu, nu är hon indier och nu är hon inte svart längre. Nej. Mm. Inte en droppe blod. Sen är det ju lite lustigt då att hon härstammar från slåväggar. Ja, det kan man ju säga. Mm. Det där är ju lite uh, udda. Det är ju inte det hennes det fel. naturligtvis. Nej, men hur var det med det här medborgarskapet egentligen? Be när det, ja. mm. Och kommer den diskussionen upp, då vet jag ju någon annan som aktualiseras. <laughs> för det, så att säga. det, så En som såldes in som väldigt svart. Ja... När det så Ja. Ja. Det ja, och Det där har ju Donald Trump liksom inte släppt. heller. Nej. Nej. Jag tror inte han kommer att göra det. Här. Nej. Och ställer man Nej. frågan här... så Henne kan man ju alltså förlåta. Då, hon föddes så där. Och, och, men vem är det som pushar henne för att bli president? då? Det är en bra fråga. Då, ja. Mm. Och då kommer ju det Är det, är med... det helt enkelt initiativ hon, hon håller på där uppe? Och... Nej. Nej. Nej, det är det inte. Och då blir det lite konstigt så här för att då är det här DNC igen alltså. Mm. Och, och det är det där med Debbie Wasserman schultz Hon seglade helt plötsligt upp här då på X22 igår. Vi, ju, vi körde ju upp den för en vecka sedan. Och du kom upp? Ja, visst Och när man tänker en halv sekund så det är det klart att hon, alla de här oegentligheterna börjar uppdagas och hon avgår fem dagar innan han råkade, Seth Richards råkar ut för ett beställningsmord. När de inte snodde någonting alltså. Nej, Nej de lämnar ju kvar liksom, plånbok och klocka. Och... Oh. Är det sagt oh. det i alla fall. Ja. Oh. Mm. Det där är ju jättemärkligt. Hörr. Och då avgår hon innan alltså. Ja, hon, hade, hon hade ingen aning om det här naturligtvis. Då. Nej, nej, ingen mm. alls. Och hon vill gärna ha tillbaka sin dator. Naha, det fick hon inte. <laughs> oh, <fan. laughs> Vi har ingen ja. aning om vad det kan bero på. <laughs> nej, nej, nej. Nej. nej, jag famlar helt i blind. Ja. Och, och det verkar ju... Jättekonstigt alltså. Så, och, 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 och vad man än tycker och tänker idag så... Ja... Jo, Peter Eriksson tycker det, det är mästerligt spelat i alla fall. Och det, faktiskt alltså. Som sagt två hon är grym på det där ni, mm. ni är En, en sann artist. Ja. Att inte folk blir, mm. alltså blir förbannade. Nej, det Nej, folk i tåliga. Ja. Jag eller, tror De förstår börja, inte orden eller. på något vis. Det, det... <laughs> ja, Nu är det inte svenska vi pratar om, det, i det är ju USA. De är nä. många fler i alla fall. Ja. Ja... Om det tredje världskriget bryter ut beslutas i Ukraina kommer det en utredning eller en kommission fram till i amerikanska kongressen. Och Det kommer att beslutas av USA då. Och ja, om de inte ger upp sina maniska idéer om att slå Ryssland så kommer man få till en start på tredje världskriget. Ja, det, det är lagom i upptakten nu på upptrappningen. Och... Det kan man inte. Ja. Några... ja. Det är som du sa för sist vi måste Blir det krig? som du sa? Ja. ja varför på jag garva? Men egentligen, vad jag egentligen skulle ha så Blir det krig? då blir det krig? Det är krig. Ja. Du har aldrig uppstått annat än krig. Vi, alla som lever nu föddes in i ett krig. Ja. Det är dags att... Och, förstå. Och, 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 och det kalla kriget var bara en fortsättning på andra världskriget som i sin tur ja. var en fortsättning på första världskriget. Så är det. Och det är så att de som tycker att, att det kalla kriget var kallt de upphöll sig inte så mycket i Asien. Nej. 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 Några andra huvudpunkter från den här rapporten då, Washington ser Kina som huvudhotet eller det huvudsakliga hotet. Och, och, och efter det då kommer Ryska federationen och med sina allierade då Nordkorea och Iran. Peking har redan reducerat USAs militära överlägsenhet i Stilla havsregionen till ingenting. Alltså. Och Deras väpnade styrkor förbereder sig för att attackera Taiwan 2027. Det var väl lite... Ja. Mm. ja, det vet du. <laughs> Ja, men okej. Okay. Ja. Och, och huvudmålet för USA är alltså att innesluta Kina. <laughs> Med 1,4 miljarder människor. Det var fan de har. Liksom. <laughs> Något sånt där säger Ja, jag vet inte. Ja, går det så går det. <laughs> Ja, jag vet inte. Ja, Men även utan då ett fullskaligt krig så... Ja, Kinas blockad av Taiwan kommer leda till stora förluster. Alltså. Och ja, alltså. Hotet från den ryska federationen, det som är liksom the ever, never ending story Mm. Och, och, den kan man faktiskt kalla för kronisk då numera. Och, eh, det kroniska hotet från Ryssland. Ja, med. precis alltså. Permanent, och permanenta hotet. Det är det. alltså all, all hopp om förändring. Är, ja, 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 ja. Ja. är... Den ryska federationen ökar sin styrka på slagfälten. Då, och, eh, ja, och till det så, så äger de den största nukleära arsenalen i världen. Ja. Och om Ryssland får kontroll över Ukraina så ja, kommer gränserna då, inklusive Vitryssland, med NATO-medlemsstaterna NATO då att löpa från eh, ja, ar arktiska området upp ner till Svarta havet och ja, det kommer då ut för att utmedföra fara för den här alliansen. alliansen. Ja. Ja. Vid vilken fara då? Jag vet inte. Ja, Faktiskt. Jag. Ja. ja, ja, ja. ja. ja och, det, och den enda möjliga vägen framåt nu är att öka stödet till Ukraina och, och totalt och ge tillstånd att använda vapen mot mål i Ryssland. Och USA kan inte tävla med Kina och Ryssland och deras allierade själv. Och, och de kommer inte att kunna vinna på det sättet. Alltså. Och därför måste de allianserna bestå då. Nato och Aukus. Mm. Ja. Det kommer de inte att göra. Nej. Och om Ryssland når sina mål i Ukraina så ja, Peking och Moskva kommer att simultant börja utöva tryck då. I två olika riktningar och, och då kan man så att säga... Töja, ut, töj, tö, töja ut den eller försvaga. Det, det bygger alltså annars då på, att, ska, på. Ja, och, och, så att säga kraftsamla. Och, och, och att tänja ut är inte att kraftsamla. Man säger som så. Det tvärt, tvärtom då liksom. Ja, ja. faktiskt alltså. Och, och rent fysiskt är inte det möjligt det här. Och om Ryssland misslyckas, ja, då kommer... Ja... Kina att tjura till sig alltså. Ja... ja och, och då kommer de tvingas backa på Taiwan. För sina aggressiva planer mot Taiwan. Ja, jag vet inte jag. Nej. Nej. Faktiskt. Det var väl ungefär vad man kan vänta sig från en sån källa. helt enkelt. Ja. Um, analys. Ja. Och, och sen händer det som man absolut inte man tror absolut inte att det kan hända. Eh, Joe Biden hemfaller åt gamla beteenden. Ja. Och flörtar med en tolvåring här, då, då. Ja. Jag vet inte vad man ska säga om det där. Jag tycker det är bedrövligt. Bara. Men, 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 det, det, det ska tydligen cementeras, det där jävla beteendet. Å, tror, ja, de. ja, Att de fortfarande kör upp det. Alltså. Ja, faktiskt. Alltså. Konstigt alltså. Och, och... Det skulle ju kunna bero på att det ligger någonting i det där. Ja, det skulle det ju kunna göra. Mm. Men det viktigt, ja. mm. Den ryska ambassadören i Sydafrika Ilja Rogachev skrev den 31 juli 24 en artikel. Och några nyckelpunkter i det här det, det är ju liksom... Ja, dels är det ju... Hur har det varit i historien? Det har ju liksom alltid handlat om den här kroniska fientligheten mot Ryssland <laughs> eller permanenta då. Man ska nej, säga. nej, nej, från Ryssland. Inte mot ja. Ryssland, från ja, Ryssland. Ja, från Ryssland. Okay. Mm. Det permanenta hotet ja. från Ryssland. Ja, men alltså... Karl XII, Napoleon, 12. Hitler och allihop. De har bara velat rädda oss ja. ifrån Rysslands men, men hemska så kan man ju säga idéer och ja. planer. Och, och, och när det gäller då... Det här på, på då... Ja. Man ser tillbaka över tiden då. Man ser på 1800-talet då. Eller 1700-talet eller hur man nu väljer att uttrycka det. Men, mm. ja, 1709, Poltava. Där kan man ju säga att det var svenska intressen inblandade. Det kan man fan göra. Man kan säga att den här franska revolutionen hade en del anstrykningar till Sverige. Och och, och, och Napoleonkrigen var ju liksom något sånt här konstigt. Han pratade väl om det här med arméer och beväpnade bankirer. Vad som var alltså, farligast. Han var... Massa bra saker. Var... Ja. Mm. Ja. Men sen vart ju hon Josefin där. Hon drog väl till Sverige dessutom sådär. Ja. Oh, När det, var... det Men Det var ju då efter de här Napoleonkrigen. Det var det den här konferensen, fredskonferensen, där de bestämde sig att några ska vara neutrala just det. Så. Mm. Ja, Sverige och Schweiz och San Marino kanske. San Marino. <laughs> ja, men det, lilla, det, fanns ju, det finns ju ett litet land i Sverige då. Som, som Lars Wilks utropade. Det, det lades direkt i krig med Sverige. Och San Marino. Mm. Kan två neutrala länder kriga? Nej, det vore de inte. Nu det, det väldigt konstiga ordsammansättningar det. Mm -hmm. Ja. Mm -hmm. Och jag har sagt det förut, om de nu kunde göra två länder neutrala, Och gjorde de alla neutrala, så hade vi inte haft några krig. Nej, ja, men precis. Var det någon som ville ha krig eller? Ja. Och jag vet inte. En annan sak som är lite lustig också här nu när vi tittar, vi är inne på rysk historia här nu och, och det permanenta hotet från Ryssland här och Colin Toltun, Bonaparte och, och Hitler och de, de. gjorde allt detta för att skydda oss, åkte på stordäng och lik har Ryssland inte gått vidare och erövrat hela världen. Nej konstigt alltså. De var till och med i Paris sen åkte de hem igen. Ja. de var i Berlin sen åkte de hem igen. Ja. Till skillnad från jänkarna. Ja. Men det är i Ryssland som är det permanenta hotet. Jag vet inte. Vad jag ska säga längre. Nej, jag vet inte. Men allt det här kan man ju säga... Då, då, om vi ser till det här med, med Hitler och Hitlerprojektet och, och avsätta Hitler 1941 och Hess och mm. massören där... Och, och, och det var lite blågult i det också. Ja. Och det var inte Ukraina. Juwit, ja, uh, Wallenberg... Konstigt. Jättemärkligt. Ja. Verkligen konstigt. Ja, Krupp kanske. Det är samma grupp samma samma som vi inte ska tala om och som ja, hade svenskt fältartilleritillverkning höll jag på att säga. Ja, eller rättare sagt, Krupp hade ju inga telefoner. Så. Mm. De var telefonlösa, ser du. Det var därför Krupp fick bli med Kockums. <laughs> Så det kan gå, eller vad det? Ja, eller hur? Ja. Ja, ja. Ja. ja, jag vet inte. Tänk vad de har lyckats vara med överallt ändå. Flitiga ja, mm. små bin, det måste man fan ge dem. IT-jätten sparkar 15 000, ska spara 107 miljarder. Vilka små summor vi börjar snacka om här. Ja. Ja. Faktiskt, det är i stort sett ingenting. Nej. Vet du vad jag tror? Ja det hör jag faktiskt. Mm, det tror jag. Vet du vad jag tror? Jag tror du har rätt. <laughs> ska du berätta vad du tror? <laughs> jag tror att alla de där techjättarna har fejkanställda identiteter alltså. Jag tror är... att eh, folkräkningar och annat kommer visa att eh, den fysiska siffran på antalet personer i olika sammanhang, den är inte riktigt samma sak som den digitala. Det skulle mycket Jag kunna... tror att det finns en rätt stor andel av ekonomin som består av den här typen av, vad ska man säga, tillväxtmöjliggörande. Mm. Så kan man ju uttrycka det. Mm. Digitalt sådant. Ja. Mm. Mm. Det är ju Visst, det är så. Mm. Ja, det är, det är lite konstigt. Men de kanske inte valt att använda den möjligheten. Så kan det vara. Men det går ju, det går ju att expandera rätt rejält om det bara är bokföring i datorer. Menar jag. Ja, what's the limit? Mm. Elproduktionen är väl det som sätter gränsen här på förmodar jag. Så länge du har ström så kan du skriva vad fan du vill. Ja. ja. Man, ja, bakdörrar i processorer till exempel. Det har de haft från början. Mm. Det levererades inte utan sådana saker. Nej, det byggdes ja. in från start. Ja. ja. Och alla de här täckgrejerna och plattformar och allting. Det är ju egentligen redskap för masskontroll och ingenting annat. Det har varit det, det primära bra. syftet bakom skapandet mm. av allt det här. Det vill jag nog hålla med om. Det ja. har alltid varit den övergripande tanken. på ja. Det hela det, för det hela var, var väl inte så, så att man, man från då strategiskt och operativt håll inom den djupa staten inte klarade av att räkna ut att det här skulle kunna komma att innebära en fara eller en risk, snarare. Det klarar man nog av. Alltså. Men till slut så ställde man sig in, inför fullbordat faktum. Det, rör, faktum. det rörde sig för mycket på horisontalplanet med informationsrörligheten. Det gick inte att hålla människor isolerade på samma sätt. Mm. Och det måste de också kunna räkna ut från stort, faktiskt Ja. Faktiskt mm. alltså. Och, och Intel svarar naturligtvis att Intel lägger inte in bakdörrar. när Man blir anklagad för det här och, Ja, våra produkter ger inte ja. Intel kontroll över tillgång eller tillgång till datorsystem utan användarnas tillstånd. Ja. Man behöver ju liksom inte ens lyssna på det. Här. Svårt, för jag menar vad fan ska de ens säga? Du, vet vad jag skulle säga? Att om det kommer en liten delegation från en underrättelsetjänst till Intel. Då mm -hmm. säger inte Intel så mycket. Nej. Nej. Så. De säger möjligtvis jajamän, så gör vi. Ja. Mm. Ja. Och varför skulle de försöka göra det? Ja, som sagt. Och det här påminner faktiskt om eh, krypto-AG-skandalen. Alltså. Där en trovärdig leverantör, leverantör av kryptoutrustning visade sig vara inblandad i spionage. Något som kom att kallas då för historiens största underrättelsekupp. Det är också relevant i det här sammanhanget att tänka på Ericssons globala närvaro och kontroll över den globala telekominfrastrukturen och deras samarbete med amerikanska och svenska signalspaningsmyndigheter. Och ja, att NSA och FRA har samarbetat, det framgår i den här ja, Swedish Kings of Cyber War till exempel. Och We Have It All-uttrycket där. Mm. Ja, det är klart att man måste ha topplocket på motorn om man ska kontrollera funktionen. Ja, så är det. Ja. Och, och då är ju det, det är väl där man börjar, liksom. faktiskt. Det har man chansen så gör man det. Ja. Samtidigt det som man, man, man börjar, inte att, att man ska inte visa de olika motordelarna. Eh, vad det är som att är att de är kollade. Nej, precis. Nej. Alltså. Mm. Det kallas för stingoperation. Ja, ja precis. alltså mm. Ja, vi har nog allt. Vi har allt. Det är nog helt sant. Och vem ska oroa sig för det egentligen? Ja, inte jag. Miljardskulder för vindkraftverken i Haverö och, och, och jag vet inte. Det här med vindsnurrorna och allt det här. Ja. Det. Miljörörelsen. Mm. Ja, där har man kan slagit. vindsnurrorna bli en del av miljörörelsens tror Tror. Ja, det kan man kanske faktiskt. Man kanske, eh, kanske. Mm. Mm. Ja, jag vet inte. Men vi får väl hoppas att det finns så att säga någon form av. Ja, komplementär nytta man kan ha det. Där, så är ju ett jä jävla alltså. stort monument över svensk dumhet, vill jag säga. Mm. Ja. Jag inte bara svensk, vad fan en Snurrar ja. runt om i världen. Man, inte minst svensk. Ja. ja. Och när man dessutom förstår att kineserna äger mycket av de här vindkraftverken. Men det är helt oplanerat. Det finns ingen djup Och Sverige Nej. är bara en liten obetydlig. Mm. Men Kina, Kina kliver i ändå liksom. Ja, absolut. Jaha, kom... och, de, ja. och, de, och de kliver i utan någon aning om hur mycket Eriksson har investerat i Kina. Ja, det har de ingen aning ja. Nej, nej, nej Ja. Du kommunikationsproblematiken om skadade rådjur som skapade stort polispådrag på Alnön i Sundsvall. Ja, mm. vad ska man säga alltså? Det var väl inte vidare professionellt tycker jag inte. Ja, var, var, var var Henrik i någonstans? Ja exakt, hade han semester eller? Ja, det vet ja, då jag. Han vart, hade han varit med så hade det aldrig hänt. Ja. Det hade inte blivit sån kalabalik. Ja. ja, det var ju jättekonstigt. Kommunpolisen måste ju vara högsta grad inblandad i det där. kan man tycka, va? Ja. Ja, och Bo Jonsson Grip började vi prata lite grann om och det där är ju en speciell figur alltså. Och många gånger uppges Bo som Grip tvingat fattiga bönder att överlåta sina gårdar utan ett öre i ersättning. Som förevändning ska han exempelvis ha använt att bonden inte kunnat betala skatt eller att han inte hade fullgjort sin krigstjänstplikt och till och med att bonden inte kunde betala de böter som Bo som själv hade ålagt honom. Ett exempel ur bevarade rättshandlingar från den tiden är ett fall då en man blivit dömd till döden för stöld men eh, löste sitt liv från galgen genom att överlåta en gård till Bo Jonsson som eh, konungsrätten över honom hade. Eh, böner eller motspänstighet ska den allsmäktige herrmannen ha tystat genom hot med fångtornet i rättsakterna finns vittnesbörd om hur offret själv eller offret gav efter och lämnade sin gård hellre än att missa sin helbryda hälsa alltså, i och ja. ja, det kan man ju förstå. Ja, han var ju skicklig på att organisera den här och, och mycket om så kring sig alltså. Han ju slog samman de här till stora gods, de här gårdarna då istället. Och, och, ja... ja. Ja, hade klart för sig det här med stordriftsfördelar och grejer. Och, eh, han bedrev omfattande affärsverksamhet utomlands, förstår du. Det? Ja, konstigt. Han brydde sig om gruvernas avkastning. Och, och det här är ju på 1300-talet. Det utnyttja vattenkraften för att bygga kvarnar och för andra industriella ändamål. och Som sagt, utomlands var han, ja. Mm. Inom nästan alla områden av näringslivet utvecklade han en anmärkningsvärd entreprenörsanda. Resultatet var att hans rikedomar också växte, inte bara i form av tillgångar utan även i kontanter. Mycket tyder på att Bo Jonsson på det ekonomiska området var en föregångsman och insåg vikten av att hålla på med penninghantering framför den äldre medeltidens naturahushållning. Va? Penninghandel? Vilken rackare! Ja, ja, men något som är väldigt rackigt är att så här har du inte stått på, på Wikipedia om honom förut. Nej. Jag, har läst, jag har läst hans Wikipedia artikel med en gång. Den mm. byggs på. Ja, precis. Mm. Ja. Sammantaget lyckas han genom sina personliga egenskaper tillförsäkra sig en maktställning utan like, politiskt såväl som ekonomiskt. Författaren till Vadsina klosteranaler skrev efter hans död att han var mycket mäktig på sin tid, Ty, då styrdes allt i riket så att säga på hans vink. Och, och konung Albrekt förmådde intet mot honom i någonting. Än skönt han då och då försökte. Ja, hur han är Nej, Och då ska man ju veta att det ja. var ju Bo Jonsson Grip alltså, som åkte ner och hämtade upp den här jävla Magdeburg-lyraren skulle vara kung. Vem ja. som bestämde. <laughs> ja. Ja. Och ja, det var det... ju grip, han ägde hela Finland och en tredjedel mm. av det som är idag i Sverige. Mm. Han blev med kung brukar jag säga. Det kan man, han blev med kungar. Ja dessutom. Ja, mm. och, och ja, lustigt nog förstår du här i, i de här sammanhangen så har, eh, ja jag vet inte, han, han eh, var ju väldigt om så kring sig där som sagt. Och, Uh, när han levde så, så var det då så att uh, den här biologiska krigföringen dök upp och har en lång historia, vid flertal konflikter i världshistorien så har biologiska vapen använts. I och med då industrialiseringen kom också tekniken att utveckla mer raffinerade vapen. Ett exempel på det här tidiga exemplet är 1346 när mongoler då eh, avfyrar pestsmiddade lik in i staden under belägringen av Kaffa. Och, och ja... Det, var... det mongoler som gör det alltså, ett ja. år efter Ja. Mm. Och, och det där är ju lite speciellt alltså. Kaffar ja. där om, om, om man slår upp det och så alltså. Mm. Jag vet inte. Det är, det är konstigt alltså på det viset alltså. Måste jag ju säga. Ja, det är möjligt. Jag har inte kollat upp kaffa. Så jag vet kaffa det. är en hamnstad på Krimhalvöns sydkust. Mot Svarta ja. Eller... havet. Ja. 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 Vi har ju varit i Ukraina länge. Du? Ja. Men jag ser också att kaffa kan faktiskt... Nu, nu är det väl naturligtvis det i Krim. Där som, men det kan även mm. vara alltså en, en provins i detta i Etiopien. Men där var det inte. Nej, det var det inte. Men Nej. Etiopien är ändå intressant i Latta mm. För där har Eriksson varit i evighet och vi. Ja, ja, ja. Ja. <laughs> ja. Mm. Lite lustigt, men... Ja. Men som sagt, ja. det är Krim som Majoriteten är ryssar och det viktigaste språket är ryska. Även ukrainska talas. Mm. Ja, jag vet inte. Det är mycket märkligt det där. Hur det är. Det verkar vara liksom sitta ihop både här och där över tid. Det verkar nästan som allt ett på något sätt. Ja, det får man nästan mm. säga. va. Faktiskt. Det verkar som det är en lång historia. Ja. Med lite Eh, mm. uh. ja. Uh. Uh. Faktiskt ja. Biståndsprojekt stopp. Pass efter misstänkt korruption. Ska det vara Sida då, alltså? Det är väl inte möjligt. Det är tydligen i Mali och Kenya. Ja, Jaha. I ja. ja. Jaha. Mm. Av 45 miljoner som skulle det gå till folkräkningsprojekt i Mali 7,3 miljoner är inte redovisas korrekt. Vi har inlett en process på återkrav. Kan de inte visa var pengarna har gått så ska pengarna betalas tillbaka, säger biståndsminister Johan Forssell, moderat. I fallet med Kenya har stödet stoppats för ett projekt för små jordbrukare. Mm. Det är ju samma Forsell som, som vill stoppa utlandsstödet till Irak. Ja. Oh. Afghanistan behöver man inte bry sig om för de, nah, nah, de, de klippte det de själva. Precis, ja alltså. <laughs> oh. Ja men det verkar ju det verkar vara lite småfärdigt med det där mutandet runt om. Ja. och, och ja, Problemet är när man håller på att muta de där utomlands på det här viset att man kommer inte åt de här hemma i Sverige. Nej. Det är ju som Robert O'Brien sa som sagt ja. <laughs> <laughs> Och det spelar faktiskt ingen roll om man så håller på med Uh, på folkmordsnivån eller om man liksom... Ja. Lite allmän Det spelar Det är bara att titta. Det, hur många fält har det blivit? Titta, ja, titta på Telia, han fiskhuggat. Titta till. på Eriksson Går... ja. ja. Men vet du vad? Nähe. Jag tror det där kommer att ändras inom kort faktiskt. Tror jag, du? Tror han, ja, jag tror hans... Ja, men gud vad skönt. Och jag tror dessutom att det kommer ja. utkrävas i domstolen. ja det blir, det blir ju liksom att tätt det blir. Det är för jävla bra, om bara går ihop sig. Mm. Ja. Vem var Muhammed det... Daif? Och Muhammed Daif ledde Is al-Din al-Qassam-brigaderna. Eh, jävlas de med oss där? <laughs> Is al-Din al-Qassam. Ja. Extremistgruppen, alltså Hamas militära gren. Alltså, de här, eminenta militärstrategerna och experterna på indirekt eld. Alltså. För Palestina var han känd som mästaren men medan han för israelerna var känd som katten av nio liv. Ja. Vilka var det som startar <går> påminner mig nu igen. Här. Vilka var det som? Ja. Jag satt just och tänkte på det. Det står så här dig var en av Israels mest eftersökta män. Men fan var det inte de som <rannas> finansierade det? hade han, han en kupp tror du? Ja. Och blev oberoende Ja ja Ja, ja, ja. Ja, visst. Jag kommer ihåg vad Nettan sa också. att han Ja, ja. ja, jag jag alltså. ja <står> det ja, ja. jag gjorde jag, gjorde, jag faktiskt också. Ja, is. Ja, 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 ja. ja. Mm. Jag vet inte vad fan finns det kvar att säga. Jag vet inte. Alltså, Dave är han var Israels mest eftersökta man. Alltså, anklagad för att ha planerat och övervakat bussbombningar 96 som dödade dussintals israeler. Samt att ha deltagit i arrestering och dödande av tre israeliska soldater i mitten av 1990-talet. Men det är allvarligt talat, det måste ju bli lite dålig stämning även i Israel. Alltså, de de, de är liksom mest fanatiska måste jag ändå tycka att det är lite förjävligt när man spränger liksom de egna i luften. och när det visar sig liksom att man själv ligger bakom alla de här jävla grejerna liksom. Ja, frågan är väl hur mycket de... Alltså det är ju inte den minst hjärntvättade befolkningen där nere heller. Det ska man också ha jävligt klart för sig alltså. De är välvaccinerade, så kan man uttrycka det. Men så kan man säga. Absolut mm. alltså. Mm. Men samtidigt så, är jag med på många sätt så förstår de ju så mycket mer än vad svenskar gör. Viss, ur vissa perspektiv är klart. Ja. Men och, ja. Fan. Ja, konstigt alltså. Ja, alltså det, alltså våra alltså i Israel och uppväxt det. Men hade de har varit i krig sedan de startade. Vad fan blir man, för men, det, man det, men det är den kulturen man får till sig. Jo men det är klart att... Alltså, men ändå att det här alltid bara har varit vad det har varit och aldrig någonting annat. Ja, det, ja, ja, ja. det är ju, så, det är ju liksom. samma i det här landet. Jag, jag ja. har bara alltid varit vad det har varit. Aldrig. Ja. Men vad jag menar, det, är, det är liksom inte så svårt att folk har svårt att se det. Fan, vi föds in i det här och vi får mm. ingen direkt upplysning om mm. de faktiska grunderna och omständigheterna. Nej, nej. Så jag det fan mycket folk. För... Men med, med dagens internet och informationsrörlighet mm. så fattar ju folk i allmänhet mer än någonsin tidigare. Det, så är det ju också. Mm. Ja. Jaha. Och vi får låta se när Ralf Ra Ra Wallenberg dyker upp. Ja. Det blir ju en del grejer att ta. alltså. Mm. Det blir det. Ja. Helt klart. Jag fattar inte... Vad tycker du om att, det, ja. det. För, för Det måste man väl ändå säga så här att... Eh, ja. Man har ju använt den här osynlighetskulissen, då, alltså man, stigmatiseringsbegreppen då för, för att komma undan kritik mm. hela tiden i de här sammanhangen. Och Nu står de på skriker på de är antisemiter. Mm. Ja. ja, men för att göra det här ja. lite bättre och mer dramatiskt så har USA placerat ut 12 krigsfartyg i östra medelhavsområdet. Och, eh, det ska spelas lyxrevy. Ja, det kan du tro. Det här kostar pengar alltså. Och, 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 amerikanska tjänstemän. Uttryckt, har uttryckt där. det. noteras att det här är en av de största utplaceringarna av amerikanska krigsfartyg sedan invasionen av Irak 2003. Och, och var det då Colin Powell satt med, med sarinflaskan där och... och... Det är inte runt omkring. Nej, ja. ja. det är inte sarin. Antrax var det väl? Var? Antrax. Antrax. Ja, Mjältrax var det. Spelar roll så. så. Mm. Det är lite av samma sak. Uh, ja. USA stärker sin närvaro regionen vid ett fullskaligt krig i Mellanöstern, skriver Military Observer. Vid det här laget tillkännagavs också att utrikesministern och chefen för brittiska försvarsdepartementet skyndsamt hade anlänt till den libanesiska huvudstaden Beirut. Och som sagt, med den reviderade centralbanken. Och, och man kan väl säga så här att inte resultatet är, är publicerat. Och, så att säga, man har ju då granskat naturligtvis en, rätt mycket banktransaktioner i det här. Och, och, och det skulle förvåna storligen om inte centralbanksystemet internationellt är inbegripet i terroristfinansiering. <går> det kan vi nog utgå ifrån ja. Det alltså blottat, den, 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 den riktningen är, är helt omöjlig. Mm. Att låta bli, den är alltså, för frestande för om man vill sätta dit dem. Alltså. Mm. Ja. Det måste man ha ordnat för länge, länge, länge sedan liksom. Då att de har kört den betalvägen. Alltså. Och den finns dokumenterad. Mm. Visst. Ja. Helt klart. Och det hjälper inte ens tiden att smäll i Beiruts hamn emot. Nej. Vi kommer ihåg den här jävla smällen. Ja. ja, visst. Mm. Ja. Mm. Det har tidigare rapporterats att den högste ledaren Khomeini hade beordrat Iran att genomföra en direkt attack mot Israel efter mordet på Hanja. Men som sagt, det här är, är, är inget krig mellan länder och eh, mellan religioner eller mellan politiska ismer. Sån jävla kosmetika är numera intellektuellt avdödad. Det fin den finns inte längre. Det finns ingen det finns inte. Det, det som finns är den djupa staten och sen finns det alla andra. Ja, men så kan man faktiskt säga. Mm. Men alla har inte det klart för sig Nej, det är dit vi ska. Det dit vi ska ja. Precis. Mm. har eh, Bosnien och Hercegovina beväpnar Ukrainas väpnade styrkor för att kringgå förbudet. då. Mm. Och jag vet inte vad, vad man ska säga om det där. Alltså, det är klart att det går till så här. Och, och, vad gick den här konflikten ut på? Det var ju att slå isär de här eh, entiteterna i det forna Jugoslavien. Mm. Och sen göra det där till konflikthärdar. Precis som eh, Aiskylos-myten eh, ja, metaforiskt beskriver i det här. Det, mm. det är en oroshärd alltså. Mm. och det har de ju faktiskt, får man nog säga, lyckats med ganska bra. Svårigheten att korrumpera människor i den regionen, den verkar inte sådär... Eh, det verkar i alla fall inte... Mm, vad ska man säga? Överdrivet svår. Nej, nej, det verkar inte nej. jättesvårt. Inte, inte oöverstigligt. Äh, nej, men så ja. Oh. Men det... är det... Mm. Alltså jag vill inte peka bara på, på dem just där. Det, det nej, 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 men det kan vara Ja. Och, och ja. Nyligen besökte representant för Kiev-regimen Viktor Kruglov Balkanlandet. Syftet med besöket är att förhandla med det lokala vapenföretaget Guma Company, DOO. Dessutom var den ukrainske tjänstemannen extremt intresserad av samarbete med företagen Unis, Pre, Pretis och Binas. Eh, ja, låt oss komma ihåg att dessa företag var redan inblandade i stora affärer. Förra året lämnade Bina Bugoino tillsammans med i Unis Group in en begäran om licens för export till Bulgarien ministeriet för utrikeshandel och ekonomiska förbindelser i Bosnien och Hercegovina begärde dock ytterligare dokumentation och bekräftelse från slutanvändaren. Och de här har jag pratat om, de här slutanvändarintygen och det kan ju vara vad det gäller vad som helst. Alltså om det gäller... Ja, vodka. vodka eller om det gäller vapen eller sådär. Och det där har de fuskat med i... Alltid! Ja, det där systemet ja. gjordes för att de skulle kunna fuska med det. Ja, ja med. precis. Och kunna alltså. dölja saker och det är ja. hela kit men det här antar jag lite grann. Nu ska den här vapen Handen exponeras för far Ja precis. Och då börjar alltså. de det, och jag misstänker att vi kommer komma till Sverige Det är också vad det lider. Ja vet du vad jag mm. tror det också alltså. Ja jag tror faktiskt ja. det. ammunition har nyligen hittats med avundsvärd eh, regelbundenhet. Så ska det nog inte vara i översättning egentligen. Med anmärkningsvärd regelbundenhet i den ukrainska konfliktzonen. Och på grund av likheten mellan markeringarna misstas den ofta för serbisk. Republikanska serbiska pres, serbiskas president påpekar att eh, trots beslutet från landets presidentskap ökar den muslims-kroatiska federationen sina försörjningar. Eller liksom försörjningsinsatser i det här. Och ja, jag vet inte. Det är ju ett problem alltså. Det finns korrumperade politiker precis överallt alltså. Och man kan nästan säga så här i västvärlden det här, detta, ja, denna idyll av moralisk föredömlighet och rättskaffens strävan. Liksom. Mm. Ja. Detta, dessa moraliska föredömen. Helt enkelt. Ja. Ja, det, det är ju nästan liksom lite konstigt faktiskt hur det här fungerar. Mm. Att det kunde gå så här långt, det säger ju någonting. Jo, men det, ja, men kan vi titta på. Hans, samhället liksom att det kunde gå så här långt. Mm. Och, amerikan, och amerikanerna mm. köper upp då bosniska försvarsindustriföretag för att få se Ukraina. Det går ju liksom så långt så att det blir liksom löjligt. Och till slut kommer det ju bli så att eh, det blir BAE och det här och, och man får nästan säga så här. Det, det militärindustriella komplexet utan telekom. Dominans. Ja, den mänskliga världen utan telekom. Man kan ja. säga att kommunikation alltså är grundläggande i de här sammanhanget. Det går ja, inte att föra har... krig utan kommunikation. Så är det. Äh, 80 procent. Ja, det är informationshantering. I det, inf de informationshantering. Mm. det moderna kriget. Ja. Mm. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det blir ju skandal och det blir mutor och så gör man saker man har sagt man inte ska göra. Och det, det rullas ju liksom upp alltså bara. Ja, ah, det exponeras. Mm. Ja. Och, och, det är nästan... och igen, som sagt, det ska ju vidare någonstans mm. alltså också. Precis. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Mm. Efter åtta års frånvaro är den svenska försvarsmakten tillbaka i Bosnien igen. Har någon noterat här i Arka. Ja. Okay. Oh. Sådär. Och Erdogan bekräftar här utbytet av 26 fångar. Ryssland tog emot 10 av sitt folk alltså. Ja, oh, konstigt. Jag oh, oh. Undrar vad det är i detalj. Det ja, det gör ju Donald Trump också. Vi kanske mm. kommer att få reda på lite mer. Ja, det? Ja. det är ju inte omöjligt. Ja, och, och Ryssland och Kina bestrider USAs anspråk på havsbotten. Det var ju lite grann det där, va? Ja, det var ju för någon, kan det någon månad sedan, lite drygt, som de bara sa i plötsligt så att Nä, den här havsbotten är vår också. Ja. En miljon kvadratkilometer. Mm. Mm. Och jag tror vi såg redan då att jag undrar vad andra säger om det. Och nu får mm. vi det. Mm. Mm. Moskva vara. Mm. Peking du... motsatte i Washingtons uttalande om att öka sin kontinentalsockel i Berings av Stilla havet, Atlanten och Mexikanska golfen med cirka en miljon kvadratkilometer. Ensidiga amerikanska påståenden hotar den bräckliga internationella balansen och FNs havsrättskonvention från 1982 som Washington inte har ratificerat, medan den ryska sidan under debatten vid Internationella havsbottenmyndighetens session i Kingston. Kinesiska representanter uttalade att resurserna på den internationella havsbotten är mänsklighetens gemensamma arv, men Washingtons aptit väcker för varje dag. Mm. Ja... Ja, Är det någon som tror eller som fortfarande inte har fattat att det handlar om naturresursflöden och sånt där, så är väl det här mm. optik nog för att kunna rikta dem åt det hållet. Ja. Också. Ja. I sin förståelse. Mm. Ja, och i Estland invigdes högtidligt ett monument över SS-officerare i staden Givi. Där förevigades namnen på Hitlers medbrottslingar, som utrotade civila. Ett minnesmärke öppnades i Jivis centrum och tillägnades två SS-officerare som tjänstgjorde i den 20 estniska Grenadjärbataljonen. Major Georg Såden och löjtnant Raul Uriad. När han talade vid avtäckningen av minnesmärket sa den lokala parlamentsledamoten Melis Kili att installationen är av minnesmärket var en handling som firar bolsjevikernas offer. Samtidigt 2009 beslutade myndigheterna i Jovi att demontera monumentet på grund av inkonsekvens med den lokala situationen. Nu är situationen i Estland tydligen bara gynnsam, så monumentet lämnades tillbaka och invigdes mitt i eldtal som glorifierade nazistiska brottslingar. Nu var det alltså läge för det. Ja. Tyckte de i Estland. Mm. Är det det hon kallas? Mm. Mm. Det... Mm. Mm. Ja. Förutom medverkan med Hitler och, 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 gå över, eh, och att gå över till nazisternas sida var SS-män från den estniska divisionen ansvariga för morden på fångarna i koncentrationslägret Klogg under andra världskrigets år. Dess soldater ja, brutalt hanterade tusentals hjälplösa fångar alltså, i, i det här då. och Estland, liksom hela Östersjöregionen, har helt klart valt sin ideologi och sina nationella hjältar. Ja, det är klart, det tror väl fan det. Vem är det som har betalat för det här? Vem, vem är det som är pappat i de här grejerna? Egentligen? Vad har det varit för någonting Mm. Det stormaktstiden det hade inget med Sverige att göra. Då. När Bo som Grip var i farten, han hade inga dolda anspråk där är det öppna också. Nej det var fredat område. Ja jag precis alltså. Ja. Och sen blev det kalla kriget också. Där. Så hur har det egentligen alltid sett ut? Ja bak till 1300 kan vi i alla fall konstatera att det är på något sätt och något vis alltså så, så blev ju alltså Bo Jonsson grip med kung. alltså. Mm. Mm. Ja, så, faktiskt. Nu fanns det ju kungar för, honom också ja, i och för sig. Var det inte så, men men mm. de tog ju slut där och så kom ju han och då fanns det mm. inte så många kungar. Och sen åkte han hämta en kung. Ja, precis alltså. <laughs> ja. Och sen dog ja. han ju då och så blev det ju uppdelat. Jag tror det var tio stycken. Ja. Estland, liksom hela Östersjöregionen, har helt klart valt sin ideologi och sina nationella hjältar. Tallinn kan ta reda på vilka konsekvenser om nazistens stökiga rehabilitering genom att titta på den närliggande resten av Ukraina. Ja, vi har ju det arv vi har i de här sammanhangen historiskt. Och, och jag tycker nog att det är dags att vi tar verkligheten lite mer på allvar. Alltså. Ja, jag instämmer. Nej. Jag menar, vad är det här att stoltsera med? Det är ju ingenting. Det är ju ingenting. skam, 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 skam. Ja. Och just ja. därför kommer ja. det här nu också. Den ja. Urban... som jag inte har vett att fatta att det är skam. Sådär. Som sjukare och sjukare blir det, tycker Urban i, i, i det sammanhanget. Och det håller jag ju med om. Alltså. Jag tycker att det är... Ja, och så måste det bli i exponeringstiden. Ja. Mm. Dummare brukar vi säga men sjukare går bra också. Ja. Och jag skrev fortfarande för några veckor sedan lite drygt att nu är tiden kommen för optik för de hårdvaccinerade. Ja. Precis alltså. Därför har vi män som klappar på brudar i ja. press och, Not och guld. För ja, Nato-Hollywood-Anti-Maduro-gäng kör runt och skjuter i luften alltså. Och jag delar något klipp på det här och det, det är liksom mm. Ja, in, Videorna är inspelade från olika vinklar för att ge intrycket av att regeringstrycket skjuter mot demonstranterna. Ett liknande forum sågs redan i början av S SVO i Ukraina. Låt oss nu minnas att de falska döda just var eh, falska. alltså. Mm. Ja du delade ju ett annat här på tal om falska döda. Ja, ja men det tog de ju Han låg där i alla fall på backen då på mage och så rann det blod. blod. Ja, just. Ja. Och sen slutade på filmen Och satt han bak på en moped och blev ivägkörd körde över sin egen blodpull. Ja Det <laughs> den låg kvar. Ja. <laughs> Men den tog de bort ja. Men vi hoppar väl in lite grann i det här då för 254 år sedan. Den 1 augusti 1770 vann den ryska armén en anmärkningsvärd seger över turkarna. Och det där hade ju pågått, det var ju till och från det där rätt mycket. Och som sagt på Karl 12 tid så var det ju som det var. Ja, med det här. 12, ja. mm. Och när han, när han dog förefaller ju numera lite mer oklart än vad den gjorde nyss alltså. mm. Ja. Det där, ja, är, det, är det en blåsning det där alltså? Då, då vill jag ju säga det är ju en rätt så kraftig blåsning alltså av svenska befolkningen. Det är en hyfsad jävla rejäl blåsning mm. i så fall. Det kan man nog säga. Och igen. Ja och igen som så sa sist. Jag tror inte ryssarna går ut och säger en sån sak. Så kommer inte ha något på fötterna. Nej. Nej faktiskt. Jag alltså. kan ha fel med. Ja. ja det börjar... Men den är inte att leka med. Nej. Det, det är det inte Nej, alltså? Det är... Laget vid Kahul, en flod i södra Moldavien, blev en av de viktigaste striderna under det rysk-turkiska kriget 1768 74 Den turkiska armén uppgick till cirka 150 000 människor. Befälhavaren från de ryska trupperna, P.A. Rumjantsev hade cirka 30 000 man. Rumjantsev bestämdes för att överta fienden, inte ge honom möjligheten att påtvinga sin strid, dra fördel av fördelen i antal och den enorma massan av snabbt, snabbt kallad valeri. Då. Det var nödvändigt att ta initiativet och bedöva fienden. Han ledde sina trupper till en attack natten mot den 1 augusti. Slaget vid Kagul ändrade Rymantsev radikalt den ryska arméns taktik. Istället för att slangbäller användes artilleri för att hålla tillbaka kavalleriet placerat i batterier framför fyrkantsfronten. är lät mer humant. Tycker ja, jag. precis. Alltså. Och ja, det här är eh, ottomanerna då. Eh, ja vad ska man säga? Det är ju samma gamla och det har hållits vid liv. Och det... det är samma gamla och det är samma hur... gamla områden. Ja, hur kan det vara så egentligen? Det verkar ju inte som att de, den styrande makten någon gång egentligen har haft någonting att säga till om i något som helst sammanhang. Det verkar ju vara som att det, är ju, det har ju varit krig hela jävla tiden alltså. Det var liksom ingen som ville ha fred och så blev det nya idéer. Men de som låg bakom det här och finansierade alltså sådana som Bo som Grip, Cup, till exempel. Mm. Mm. Till exempel. Till exempel, ja. Ja, det där är ju konstigt. Faktiskt. Åminnelsedag oh, för ryska soldater döda i första världskriget 14 18. Och, och det här är ju också konstigt alltså. Minnesdagen för ryska soldater som dog under första världskriget 1418 firas varje år 1 augusti. enligt enlighet med Ryska federationens federala lag eh, från den 13 december 12. Och om, eh, tänk nu vad som händer då alltså. Mm, då har vi Syrien och håller på där. Det har just börjat och sen står Ukraina för dörren i det här. Ja, 2012 det är ju då Ryssland på allvar ger sig in i Ja, geopolitiken med sina mm, mm, Precis. Och två år tidigare har Kassim Soleimani varit i Moskva. Ja, just det. Och dragit upp riktlinjerna för hur hela den här stingoperationsbaserade folkbildningsverksamheten måste hanteras. Mm. Mm. Ja. På militärens dagar och Rysslands minnesdag restes det här minnesmärket då för att föreviga minnet och återspegla förtjänsterna hos ryska soldater som dog under första världskriget. Och det var den första militära konflikten på global skala som involverade 38 av de 59 oberoende staterna som fanns vid den tiden. Den främsta orsaken till kriget var motsättningarna mellan de två koalitionerna av europeiska makter. ententen då, det är tre ententen. Ryssland, England och Frankrike. Det var ju de som uttalade sig i det här och, och man ville alltså inte... Ja. Man föredrog att härska genom i någon söndring. Ville Frankrike ja, det var PK Picaut, Picaut där och Saren i sig ville ju inte ha, ha något krig på gränsen alls och då, då skulle ju aldrig det här gå, fungera så då fick det bli revolution istället. Ja. Ja, tänkte jag så. Ja, så, alltså. så. var ju det problemet löst. Ja, men så. Alltså. Och Lenin skrev ju villigt på det här då. då. Ja, ja, ja. Och sen, och, och sen så gick han och tog. Ja, och trippelpakten då Tyskland, Österrike, Ungern och Italien orsakade en intensifiering av kampen för omfördelning av den redan delade kolonin. alltså Inflytande Svären och försäljningsmarknaden. Med utgångspunkt från Europa, där de viktigaste händelserna ägde rum fick den gradvis en global karaktär som täckte fjärran, mel, fjär, Mellanöstern, Afrika och vattnen i Atlantens Stilla havet, Arktis och Indiska oceanerna. Man, det är liksom samma sak, samma intressen, samma gäng alltså. Mm -hmm. och, och i förekommande fall alltså inte ens med annorlunda namn. Alltså. Nej. Det är ju då... Jag tittar inte på mig, jag vet inte vad jag ska säga. Det... Nej, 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 så det... Man får vara både blind och dum nu för att missa liksom. Ja. Här. ja. ja. Och alltid har varit. Ja, och, och ja... Vladimir Putin kommer i blommor till de frigivna. Ja, och, mm. och säger att fosterlandet kommer inte att glömma deras insatser i det här. Mm. Nej. Och Mardrömmarnas vecka fortsätter för Anna-Lena Burbock. Ja, efter hennes Afri se afrikanska sexturismskandal har hon avslöjat att hon är inblandad i schengenvisum Hur länge kommer Tyskland att tolerera det? här? Ja, Man kan väl säga att den korruption som nazismen förde med sig var ju i alla fall inte utbredd i någon ringa omfattning. Det var den inte. Den var inte blygsam. Nej, det var ju inte det. Eh. Och Tysklands utrikesminister där är under kraftig eldgivning för sin inblandning i viseringsskandalen som gjorde att flera medborgare från Afghanistan, Syrien och Turkiet kunde få med med hjälp av förfalskade dokument. Trots att tjänstemän hävdar att endast 19 fall är under utredning så utreds enligt uppgift då hundratals. Och I februari 23 indikerade rapporter att några av de här personerna kan vara utländska hemliga agenter. Förstår du? Ja. Oj, oj, oj. Den tyska ambassaden i Islamabad varna till och med för att en familj på sju som lovades inresa kan ha fått afghansk medborgare med avsikt alltså? Mm. Det är ju fult gjort i så fall. Ja, om man gör så. Ja, jättekonstigt. Utredare undersöker tidigare visumbeslut som tillåtit obehöriga inresor med medan turkiska sökande står inför utmaningar att hitta sina Schengen-visumtider på grund av den pågående skandalen. Allt eftersom skandalerna hopar sig är Annalinas Annalena anna, anna, anna heter hon väl ändå. Ja, Anna-Lenas trovärdighet är i spillror. Missbruk av makt och offentliga resurser måste upphöra. Hur länge kommer världen att tolerera den här korruptionen? Ja, jag vet inte. Det, tror du det är, är institutionaliserat och så till vidare? Det är inte bara är sanktionerat utan det är faktiskt påbjudet att man ska göra så här för att kunna uppnå vissa givna eftersökta politiska effekter. Det skulle kunna vara så. Ja, någon kan ju ha tänkt så alltså. Man vet ju aldrig. Nej, det gör man ju inte. Men det, vi är ju ändå i de tider vi är nu så en helt främmande tanke. På ja. Ja. Ja, ja, det är det. Ja. Hon, hon gör nog vad hon ska. Ja. Mm. Och, och Peter Eriksson skriver så här men, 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 men det var väl barn som kom till Europa och då var det ju humanitär civil olydnad bara att fiffla med medborgarskap och sånt. Ändamålen helga medlen brukar det heta. Men jag skulle säga så här. Varför var det så noga att det var barn då? Mm. Jo, de skulle inte vara 15 år gamla. För vad som än händer sen så är de inte straffmyndiga. Så är det. I det här landet. Nej. Det handlar om det svenska rättssystemet. Mm. Var det, det... Någon som så? Ja. Och Douglas McGregor var det väl som delade den här då. Att Libanon ja, skjuter... Raketer mot norra Israel. Ja, och det, det hände tydligen. Jag såg det lite på en del andra ställen också så där att... Men det har inte blivit så mycket mer. Alltså. Nej. nej. Och i natt, det har mm. Det har väl kommit något nu medan vi har suttit och köta, kanske. Det är inte alls ja. möjligt Ja. Och Donald Trump säger att den här vänstervridna E, köns, va, könsvansinnet kan man väl säga, eller mm. genusvansinnet kommer. Eller som man driver på barn då. Det, det är, är övergrepp alltså. Mm. Ja. Och han är jävla överens med Putin den frågan. Ja, och, och han lovar att eh, det här med genus det, det ja det ska inte finnas något sånt när barn inblandar alltså? Nej. Och han kommer bara från den amerikanska regeringens sida att acceptera kvinnorna och man som kön? Mm. Det ja. låter bra i min bok. Ja. Jag har inga kymmer med det. Om någon har kymmer med det får de tala om vilka kymmer det är. Så ja. Ska vi ta det där ja, den brittiska försvarsjätten BAE där... De blir jätterika. <laughs> De har en orderstock nu som är fan värd över tusen miljarder! Oj, oj, oj. oj, oj, Jag menar, Varför har vi inte bara krig om det går så jävla... om man kan känna så mycket? Ja. Lägg ner allt annat och ha bara försvarsindustri. Det är ju hur mycket pengar som helst. Det är. Och pengar är ju folk lyckliga, det vet ju alla. Ja, vad finns det att ja. prata om? Ja. Ja, det är ju gammalt. Donald Trump tackar emellertid Kamala Harris för den trevliga bilden som hon skickade för många år sedan. Och, och, ja, din varma vänskap och, och ja, kärlek till ditt indiska arv. Ja, det är mycket uppskattat. och Indien är ju ingen liten spelare i detta. Nej. Och nej. Trump var ju hyfsat välkommen när han var där och hälsade på som president. Ja. Det, ja, att det där är konstigt alltså. Mm. Med i Bricks är de också, precis som Kina. Ja. En annan sak de har gemensamt med Kina det är att de <laughs> innehåller en jävla massa människor. Ja. Ja. Det där är, är, är speciellt alltså. Ja. ja. Och Kamala alltså, Harris säger ju att hon hade en svart pappa. Det är hade möjligt att hon hade kanske. Jag vet inte heller. Han ska vara från Jamaica i alla fall. Och jamaikaner är ju oftast kända för att vara ganska mörka så. Ja. ja. Men sen vet inte jag jag, jag. jag förmodar att de är ättlingar till afrikanska slavar en gång i tiden om de också. Det. Ja, jag, jag förutsätter att eftersom det här är på tapeten så finns det en anledning. Och då... Ja, ja. Är, är det snarast mm. det, frågan om vilken anledning det är, som jag ser det? Det har väl lite med förkort att göra. Men mm. även jag, jag misstänker, det inte våna man. det har med, det här med mänskliga råd att göra också. För... Mm. finns inga sådana egentligen, annat nej, än nej, nej. Det finns inga naturliga sådana. Det naturliga. Nej, men precis. Alltså. och Ja, Harrys mor är ju indisk och hennes far är svart säger Svenska Dagbladet. Själv identifierar hon sig som eh, både svart och sydasiatisk amerikan. Tänk om eh, hon går ut i morgon och säger att nu identifierar hon sig som kanadensare. Eh? Men... Ja, det såg jag också där. Ja. Det var något sånt med Kanada just ja. Nej inte bara just det, det tog jag faktiskt. Om det ja, stämmer det är ja. säger det. Men, det ja. men alltså min poäng är liksom, om hon går ut imorgon och säger att Nej, men nu är jag en manlig boxare. Ja precis, då, som, är, som är rosa. Ja. ja. Så jävla hjärndött som Sedan han, Kamala lanserade sitt pre sin presidentkampanj i juli ja, häromdagen Danmark alltså. har hon Utsatts för sexistiska och rasistiska attacker på nätet, det högerextrema och konservativa konton ifrågasätter och sprider desinformation om hennes etnicitet. Etnicitet, slår vi upp det ordet så står det att det är en känsla av tillhörighet. Mm. Så vitt jag vet så är känslor enskilda. Ah. Ja, det är motbjudande att säga som Donald Trump. Alltså det är förolämpande, säger Vita husets pressekreterare och, och, om Trumps kommentarer. I det här. Är hon indisk eller svart? Ja, ja, man vet ju inte. Varför, är det någon ja, varför spelar vi ja, någon som helst jävla rad? Ja och, och, och hur kommer det sig att man anför sådana här indelningar som faktiskt existerande? Som vore det argument i så på ja, något sätt. Det, det är lite grann som att ha like. minoritetslagstiftning för likabehandling. Du tänker så? Ja. Nu tar vi något, ja, rikt nej, tar vi något riktigt svenskt alltså. Det känns bra. Okay. Alltså. Det är Det är så lite rosa och regnbågar. Nej, regnbågar. Ja. Och, och när bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken så ja, då gäller ju de här grejerna alldeles särskilt. Här gör Svenska Dagbladet ett paradnummer och eh, fastställer att utan kapitalism inget Pride. Och Det måste man ju bara läsa, helt enkelt. Det finns ett starkt samband mellan ekonomisk frihet och tolerans mot homosexuella vilket forskarna Niklas Berggren och Therese Nilsson har visat i sina studier. Människor i hög... länder med högre ekonomisk frihet är mer toleranta mot HBTQ-personer. Det är till och med, eller till exempel mer benägna att acceptera att bo med homosexuella grannar. Och, och det är inte bara en effekt av ekonomisk tillväxt. Ekonomisk frihet. Det ek ekonomisk frihet är som det står. Ja. Ja. Hur mycket så finns det i ett valutafinansiellt system som kontrolleras av enskilda vinstmaximerande intressen? Ja, alltså frågorna på de här grejerna skriver det kan vi ta sen. Det enkelt, för ja. det, det är så satans jävla dumt. det Jag har tyvärr redan läst det. Ja, ekonomisk frihet innebär att individer kan fatta egna beslut utan statliga restriktioner. Ja. Det bästa en slavhandlare vet det är slavar som förslavar sig själva helt enkelt. Mm. Ja, så är det. Detta inkluderar det är det. att välja arbete, bostad och sociala relationer. Det... Jag tänker nysa. En gång till tror jag att jag tänker nysa också. Be my guest. Prosit. Mm. Det, det, det är löjligt ju. Ja. Det kommer en till ju. Det kommer alltid två. Nu kommer det rotepar. Liksom, där i luften. Ja, det är inte ja. sällan. Att det, inte... Ja, det här inkluderar att alltså, välja arbete, bostad och sociala relationer vilket skapar en miljö där HBTQ-personer kan leva öppet med mindre risk för diskriminering. Hur fan går det till när man diskriminerar en HBTQ-person? Liksom? Du vill inte hur stanna på vet... om när de vill. Nej, men hur, hur vet man Nej, jag det? Ja, nej, jag vet inte heller. Jag vet inte nej. Men vi kan ju ta det... Så, så här då. Aha. Intellektets främsta uppgift, mm -hmm. är inte det att diskriminera? Jo. Det är den primära, är primära uppgiften. Ja visst skilja, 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 skilja bort det som inte Jajamän. är tillämpat. För, för om inte intellektet särskiljer och diskriminerar så upplever vi allt som ett. Ja Då upplever vi ingenting alls. Nej så är det är det konstigt att det är en diskriminering, men det behöver inte vara dåligt. Nej. Nej. Men det är det ju. Värdeladdningen i det ordet det är verkligen... Mm, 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 mm. Right. I, i marknadsekonomier möter människor ofta personer från olika bakgrunder. Företag anställer en mångfald av individer, och, vilket leder till en ökad exponering och acceptans för olikheter. Dessa möten minskar fördomar och ökar toleransen mot HBTQ-personer. Forskarna David Kristafors och Susanne Leguizamon har funnit att ekonomisk frihet minskar diskriminering genom att främja konkurrens. Nej, jag säger inget. Jag har inget sagt. Men det är inte konkurrens diskriminerande? Nej, nej, det är det inte. Kon konkurrens är det nya ordet för kärlek. Jaha. Ja, ja. Ja, ja, det är inkluderande. Och... Ja, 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 ja. Ja, men det, det är konstigt. Alltså. Ja, främja konkurrens, vilket tvingar företag att behandla alla anställda rättvist. Kapitalismen, är frihet, alltså. mm. Kapitalismen har varit avgörande för framväxten av hbtq-rättigheter och Priderörelsen. Historikern John DeMilio har i sitt arbete beskrivit hur kapitalismen historiskt bidragit till att skapa Pride-rörelsen genom att driva på urbaniseringen. Där människor har flyttat från landsbygden till, till städerna för att söka arbete och bättre levnadsförhållanden. Nu förstår det inte jag riktigt hur, hur, hur... Ja, varför... Jag ser inte riktigt sambandet där. Och när de flyttade in till stan så blev de alltså homo, trans, bi, det ökade då, liksom, eller hur fan menar han? Beats me? <laughs> Jag bara konstaterar att skribenten sägs heta Norell i efternamn. Ja, redan där kan man ju undra. Mm. Ja. Men det där är ju jättekonstigt. Alltså. I städerna har HBTQ-personer kunnat hitta Likasinnande skapa gemenskaper och organisera sig politiskt. Stadsmiljön har erbjudit anonymitet och frihet från de konservativa normer som ofta präglar landsbygden. Städer är ofta epicentrum för kulturell mångfald och social acceptans. I kontrast till detta har socialistiska system ofta hindrat individens frihet och social förändring genom statlig kontroll och censur. I länder med, med starka restriktioner har HBTQ-rörelser svårt att organisera sig och Pride-evenemang är ofta förbjudna. Kapitalismen har möjliggjort en ekonomisk och social infrastruktur där HBTQ-rättigheter kan frodas. I, I veckan pågår Stockholm Pride ett tillfälle att uppmärksamma frihet och frigörelse och att vara tacksamma för att vi lever i ett av världens mest ekonomiskt fria länder. Och så ser vi då barnhandlaren då, eh, ja, i Pridetåget. Ja. I bästa fall är den här skribanten idiot. Ja. Det är i bästa fall. Mm, mm, mm. Ja. Faktiskt. Det är så. Ja. Prata kapitalism överhuvudtaget utan att jag... prata om pengar. Ja, jättekonstigt. Konstigt. Och Kärnkraftsavtal med USA det slöts mm. just här. och, och det är busjor, Men Busch heter de har nu? Jaså? Ja. Mm. Alltså, ja. ja. Och, och, jag vet inte. Det är ju lite märkligt. alltså det, det måste jag nästan säga. Och, och det är ett väldigt konkret avtal. Det här hon, är ju hon, granholmskan där som är i farten förstås. Då? Mm. En sak som jag såg någonstans och samtidigt som detta är så, så pratar ju Donald Trump då han har ett möte någonstans ja. i Harrisburg. Ja. Samtidigt som detta sker. Jag vet, det ja. kan ju vara en slump sådär alltså. Men det, det är så. Nej, ja, men saker Det man tror man inte haft jag. Haft... Men, och, och, men den radio... Nä, jag radioaktiviteten, hur länge var den? 2 600 ja, år? Det blev väl aldrig någon härdsmälta eller hur fan var det? Jag, förlåt, Nej, jag, jag, var jag vet inte riktigt. Men, jo, men det måste ju varit något jättefarligt som hela världen gick upp. Ja, farligt var det ju. Ja, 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 precis. Jag vet inte fan om det blev så farligt som det Hela världen gick, gick upp och sen andades pustande ut. liksom ja, ja. De kanske... Det var ett jävla, jävla pådrag i medierna. Det var ja, det var ju ja, det. Var inte det lite Det var nästan lite Hiroshima-vibbar över det där. Liksom. Utan medierna så hade ju ingen hört talas om Harrisburg. Så är det ju, med, andra sidan, med det sagt så är det ju faktiskt mediernas uppgift att varse om det är något farligt på ingång, så, så vi kan vara förberedda. Ja, precis. Radioaktivt är ju jättefarligt. Är ja. Ja, men, ja, men så är det ju. liksom Och, och, och tur, det är ju en omständighet. Det kommer i förberedelser. Helt klart är det, det är klart. så. Faktiskt, ja. Ja. Och det gör ju det vad det är för något. Ja. Mm. Och att man avtalar in det här, men jag förstår ändå inte riktigt det här. för eh, ja, Den här sortens samarbetsavtal med USA och länder inom Europa är det som kommer att göra det möjligt att få de här reaktorerna på plats så snabbt som möjligt, säger... Bush och, och jag fattar ingenting. Vem, vem är det som gör de här grejerna? Är det, är det staten som gör det här? Vad är det för avtalsparter? Är, är, är det länderna som...? Men De har väl ingen sån forskning? Och, och, och så här Det, det är väl eh, finansierat... Det är, vid, privat, ja, det är väl ganska privat? Ja. Ganska privat, ja. det är, privat, ja. Ja, det är konstigt Verkar ligga utanför den formella staten är också. Ja. Och sen också, vad är det för slags kärnkraft då? Det finns ju lite olika. Ja, det finns ju torium nu. Tor. såg vi. Det finns ju torium till exempel ja. Det är nog komma. Ja, om jag lider. ja konstigt. Vi får väl se. Och ännu värre då, hjärnan bakom 9-11 ska erkänna sig skyldig. Det är inte klokt. Nej, det är ju vansinne. Vilken idiot. Det ja. hade jag aldrig gjort. Man, kan ju nästan, man kan nästan säga att här att eh, om man ens har suttit inlåst där, eller hur det nu är med det där, mm. så, så kan man väl säga så här, det är i alla fall för att säkerställa att han inte blir mördad och, och att han ska kunna vittna i kommande mm. rättegångar. Man kan väl säga så, så förutsägande har man garanterat varit som man har hållit dem under uppsikt så det inte ska hända dem någonting. De har nog suttit där de suttit för att ja. hållas vid liv. Ja, ja. precis alltså. Mm. Så det. Och allt det, allt det här som eh, för sig gick där och, och för all del kommer komma fler händelser typ som JFK och det kommer komma Grisbukten Får vi, kommer vi med stor sannolikhet på se om inte en repris på så ni kommer att Not känna, nej, och ni kommer thing, känna uh, igen tongångarna ifrån... Dibbarna. Eh, ja, i, i, ifrån samma of all fears där. Och, och, mm, det, det kommer att bli drama dra, ja. dra, på hög nivå alltså. Ja, ja det ja. måste du till. Och utbyte mot att dödsstraff utesluts möjligt möjlig följd har de gått med på att erkänna sig skyldiga. All, på alla punkter då. Ja, faktiskt. Mm. Och Vi minns ju det här från med, med, med 2001, 2003. där var sån här black sites liksom. Ja, ja visst. tortyr och grejer. Och så ja. där känner vi ju. Men, och, och sen kom ju hon där, hon tortyrtanten då, som var skev, blev chef för allt det här. också. Mm. hass hass ja. Haspel? Ha, has, haspel. Has, haspel, ja. haspel. Ja. Och hon var även inblandad i, i London, med mm. den här Jag undrar om Anna Lind kände till det här med, med att hon körde bort Egypten från Bromma. Det gjorde hon. Ja, mm. det gjorde hon. Ja. Ja. Ja, var det hon som var när det hände, eller? Ja, jag tror det. Är. Ja, så var det. Mm. Ja, det är ju konstigt, alltså. Och ryssarna skickar ut reklamfilm på ja. när, de, när de kör runt med sina stora... vad ja. övar kärnvapenkrig. Ja, precis. Ja, de är... skickar ut en reklamfilm på det. Jag får höja stämningen här i världen. Ja, precis. Mm. Mm. Ja, det rullar dit det lutar. Ja, ja. ja och det faktiskt. blir inget ja. kärnvapenkrig. Nej, det blir det inte. Det kan bli någon smäll, det kan komma att se ut som att det blir en smäll i alla fall. Ja, och, och Med en sannolikhet som gränsar till visshet kan vi uttrycka som att de här smällarna är ju i, i sprängeffekten är ju vad som är farligt. Det där med radioaktiv kan vi nog närmast bortse ifrån helt enkelt. Så. Ja, om du inte står alldeles jämt när det händer. Men som sagt, ja, men, det är ju ändå Det är ju så. Ja. Och med det sagt då så när vi säger inte att radioaktivitet är ofåld, det är inte vad vi säger. Vi säger nej, bara att det var ett i helvete om det där. Ja. Så. ja. Och som sagt det här med kärnvapen alltså och Nato har fört världen till randen då för en global eller ett globalt kärnvapenkrig. Då. Ja, det är inte Ryssland som har gjort mm. det. Jag ser mm. inte det så. Mm. Och det här ja, måste göras tydligt det. alltså. För det är... Ja, för det är ju tydligen jävligt många som fortfarande mm. ser att det är Ryssland som håller på ja. och, och, och provocerar fram ett kärnvapenkrig. Det är helt mm. ofattbart hur de lyckas ens hålla mm. fast vid en sån föreställning. Ja. Och Det verkar ju som att Sakarova och, och, och Lavrov och de här de jobbar dygnet runt. De ligger i, ja ta mig fan. Ja. De får och flänger och säger massa vettiga saker. Ja, mm. precis. Svenska politiker In... går i Pride-tåg hemma. <laughs> och har de något som helst vett så håller de käften. Ja, men alltså det, det, man känner ju liksom att det, ja, det här, ja, vad ska det bli av det här liksom? Uh. Ingenting. vad uh. menar det bokstavligen. Det ska bli ingenting av det då. Nej. Ja, jag vet det inte. Vi ska bort det mesta av det. Och och Sakharov uttalar uttalas om Ukraina och det här, samarbete med terrorister. Mm. Och, och Ja, jättekonstigt alltså. Ja, hon avslutar. Där vi har inga tvivel på att terroristnaturen av Kivs regim kommer att bli väldigt tydlig för den nationella kommunen. Nej men sådana... alltså det verkar ju precis så när du... Ja och då var det ju tur då det här med att de... Ja, mongolerna slängde in biologisk krigföring där i. Ja. Tur var det, ja. Både omständigheterna kom till förberedelse och så. Ja, men typ alltså. Och, och ja och det här med OS tyckte nog inte var så roligt heller, va? Äh, Konstigt alltså. Och, och, och Häromdagen då, när jag körde med Niklas här, så då hade ju Medvedev verkligen tagit i. alltså jag vända en varenda gång han säger något. inte med alltså. adjektiven. Ja. Nej, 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 nej. Nej. Och, och nu vi är, har det gått så långt alltså. Ja, i, i det här med OS att man liksom... Det är konstigt. Let's tell France a few things about France. Och, och, det är jättekonstigt. Alltså, för länge, länge sedan började de som en saga. Alltså, franska kung, ja. kungar. Det var merovingerna och, och karolingerna. Ja, de dynastierna. Det ja, det är en bra vitbok. Ja, var officiellt kallade för de mest kristna. eller ja, vad ska man säga? De kristna, står de kristna. Ja, men så kan man säga, faktiskt. Och, och... Jättekonstigt, det här. Och nu tycker hon då liksom på något vis att, att ja, det som ansågs vara den mest kristna nationen... Ja, och till och med lojal mot påven. Då, sådär. Men, ja... Vad man ska säga? Alltså, det har ju blivit något helt eh, makalöst, alltså. Och så drar de den historiska utvecklingen framåt här i, i, genom år, århundraden. Och, och sen blir det liksom... Ja, vad, blir, vad är det nu egentligen, det här som Macron håller på med? kan man fråga sig. Ja. Ja. Det är inte som det var i alla fall. Nej. Men Kristin Och påven men... håller käften. Massa muslimska för människor där men Han och, har så, fullt skägg med ja. Erdogan som ringer och stör honom. <laughs> <laughs> Makaroner ringer inte på mig, för han vet att påven och Erdogan är Ja, Ja, ja. Jag ringer vi det så blir han, han blir på dåligt mm. mörd då. Så. Ja, <laughs> ja. ja. Så, så kan det vara. Nej, jag vet inte alltså. Mm. Mm. Nej, det där det är lite svårt. Och... Ja, det här med presidentvalet. Hon, jag brukar dela jag delar de flesta av hennes uttalanden och sådär Men jag vet inte. Presidentvalet är ju vad det är och man anser då från mm. Krems sida att man har förtroende för Maduro. Och, och det skulle jag, jag skulle ju säga det som... Och han, han måste ju ändå befinna sig rätt nära topplocket alltså. Ja. Som del i motorn. Alltså. Och, och länge också. Ja, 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 precis. Alltså. Mm. Ja. Och den här nya stjärnan där, Milley, där han levererade ut guldet helt enkelt. Det var ju också sådär. Det verkar så, ja. Ja, visst, alltså. ja, Och Venezuela fick inte ens tillbaka sitt. Det hörde om då. Ja. <laughs> Nej, Och eh, försvarsminister, presidenten och... Eh, eller Den presidentvalde och försvarsministern från Indonesien mm. åkte till Ryssland för att hälsa på Vladimir Putin. Ja, alltså Det är mycket internationell aktivitet nu. Nå, helt otroligt. Men här är det dött. Det är ingen här som är dött hälsar dött. på oss. Nej, vi har ja. Ebba som åker till USA och pratar kärnkraft. Ja, inte... Varför är inte vi så populära? Mm. Inte ens Zelenskyj kommer hit längre. Nej, jag vet inte. Men Då är det illa, vet du. Ja. Mm. Faktiskt. Vi, Vi kanske ja. får hela amerikanska i armén. Mm. Höga EU och USA-diplomater håller nödsamtal i Mellanösternfrågan för att mm. övertala Iran att inte hämnas på... Eh, ja, Israel då. då. Ja. Mm. Mm. ja. Och, och, ja, jag vet inte vad konstigt. Att det gör de säger Det är säkert full fart på diplomatin där nere och förhandlingar. Jag undrar om det är och... det. Jag undrar om inte det här liksom... Du tror det är så långt gånget det är... Bara... Det är, med... det är, snitts... det är snittslad bana skulle jag säga. Det är inte, är det inte många vi du är inne i augusti nu alltså. Fan, det är under hundra ja. dagar kvar ja, till ja, ja, den ja, precis, amerikanska alltså. valet. Ja, 95 så. tror jag det var. Det var möjliga, men... ja, ja. är nere på tvåsiffrigt. Ja. ja, jag vet inte. Det är mycket som ska på alltså. <laughs> det ska... Ja, det är mycket som ska in på lodret Ja, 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 visst. Ja, och tidningens, ja men det låter ju så här. tidningens källor rapporterade att västvärlden ja. sätter press på Teheran för att antingen övertyga landet om att avstå från att svara på mordet på chefen för Hamas politbyrå eller att begränsa sig till symboliska handlingar. Det säger ju egentligen ingenting alltså. Nej, tidningens källor, okej. Okay. Ja. Ja. Och, nu, och det, nu är det alltså Financial Times vi snackar om. Ja. Det, det, är ju inte, det, är, det är ju inte det här syriska eh, kontoret för mänskliga rättigheter i London. Nej, det är det faktiskt inte. Äh, äh. Äh. Och Man rensar tydligen på då i den ryska statsförvaltningen och brottsrättsliga förfaranden har inletts på grund av stöld av medel i särskilt stor skala under verkställande av statliga kontrakt för försvarsministeriet och inrikesdepartementet. Och ja... Det här var ja, inte liksom... tag men det rasar på alltså. Ja, ja, ja. Och liksom ja. vad ska man säga, bra för er Ryssland. Grattis. Ja. Ja. Trevligt att se att ni har en ledare som tar tag i skiten och ja, korruptionen. Och USA förbereder en analog Marshallplan i Latinamerika. Ja, då hade på, det hade de också. va. Ja, jag vet inte. Jag tror det är lite som du säger, lite snitslad bana. Där det ska visas upp här nu och det ska dras tillbaka till ja, ja, det historien så folk ja, ja. ser och förstår. Och... Mm. Det, det, det känns alltså, det, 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 alltså att, att köra, det är jävla mycket som alltså, man ska dra i upp. Men visst det kommer hemskheter, det gör det ju alltså så folk blir rädda. kommer att göra det, men, men som sagt, kalma. kalma. Mm. Ja. Marshallplanen påminner Richardson föreskrev tilldelningen av 13,3 miljarder till 16 europeiska länder, vill koppla samman deras ekonomier i den amerikanska ekonomin. USA vill göra samma sak med Latinamerika nu. Eh, dessutom har US Southern Command begärt en budgetökning på 50 procent 2025. Och till det, saken hör ju alltså att vem som har gått vinnande ur hela tiden överallt, vilka företagsintressen det är. Ja, det, det är som det är nu alltså. Det, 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 det blir inte bara så alltså. Nej, det blir inte bara så. decennier efter decennier som blir till århundraden. Nej, det blir inte bara så. Nej, nej, det blir inte det nej. Ja, och ja, amerikanska, ja, vad ska vi säga? Det sina på kassabotten. Till ja, amerikanska myndigheter alltså. De börjar liksom tycka att det här är... Ah, fan. Mik Ukraina liksom. Mm. För nu, nu, även om de så att säga, gör en analys eller tar fram en rapport och, och så vidare. Så eh, blir det fortfarande så att de som sitter lite längre ner nu. De eh, förstår att det här kommer ju inte att hålla och vi måste ju faktiskt tänka på arslet liksom. De börjar nog faktiskt fundera på sin egen lilla rumpa nu. Har många, mm. Mm. Ja, men Det är ju så. Alltså. Och när det börjar, då, då bryter det snabbt. Så. Ja. ja, och Mille tog Argentinas guldreserver till London. Alltså. Och dessutom jobbar han på, på banken, innan, ingen jävla bank som helst utan faktiskt Goldman Sachs. Nej, HSBC. Hey. Det är som var det. Han, kan, han kan ingenting, han kan ingenting och, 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 om tvätta pengar och, och ja. nej ja. Det kan han inte! <laughs> nej, det var ju konstigt. Alltså. Och, och, ja, och Maduro han fick inte tillbaka något guld. Alltså. nej, nej fick han inte. Han Var, var det konstigt. inte förra gången det var våld där och han vann igen? Ja, det vet jag inte. Jag ska låta ja, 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 men men det de ville ha tillbaka sig i guld och det fick de ja, inte. Och de, Venezuela har o o ja. och de har oerhört mycket naturresurser och grejer. Och, och, och ja, som sagt järnmalm och guld och bauxit, vattenkraft och diamanter. Ja, det är inga svenska företag som går att koppla dit. Nej. Men det är ju bra att säga 2019 nekades Venezuelas ledare Maduro Ja. Tillgång till 30 ton Vad är det för entiteter som kan säga nej till hela länder när de vill ha sina likvida medel? Vad är det för något? Ja, jag vet inte. Det är ju jättekonstigt alltså. Vad ska vi med länder till om de inte bestämmer ja. över sin egen ekonomi? Alltså? Och han Maduro där som... Ja, jättekonstigt alltså. Han ställer frågorna så frågan. Bara... Vad hände förut då? Liksom när Donald Trump sa att det var valfusk och så vidare? Och så där. Och vad, vad sa regeringen i London? Vad sa, ja. Vad sa media? Ja. Och igen, jag tror jag sa det i början på det här mixet, va? Hur fan kan det komma sig att det är tvivelaktigt med valet i Venezuela? men inte mm. Som sagt var, det i Dominio-maskiner på ja. ja Ja, det är speciellt alltså. Mycket speciellt. Det är nästan ja. som man kan tro att de där två hålen ska liksom belysa ja. varandra på något sätt verkar det som. EU sågar svenska börsmetoden, kräver maktflytt i Finansinspektionen. Det är statlig eh, kontroll alltså. Den här svenska börsmetoden, det är ju marknaden själv som och, och den som kontrollerar marknadsplatsen bestämmer ju alltså. <laughs> det gör nog om man vill ja. mm. Ja, att de sitter och säljer, sätter tidsförskjutningar på olika ordrar digitalt, mm. det är ju som helt självklart alltså. Och det är därför det här fenomenet med Flashboy strök upp, de kör las mm. istället. Ja, och Finansinspektionen, ja det här är konstigt, verkligen. Det här är jättekonstigt alltså. Handelsstopp i aktierna hanteras i Sverige och vill se en förflyttning av makt från Stockholmsbörsen till Finansinspektionen. Du, eh, var inte någonting med Lundin just i görningen? Det har jag för mig. Hörde. Lundin Oil? Mm. I såna här sammanhang. Ja, kanske då. Det är det ju säkert. Det är mm. Man kan vända på det och säga det som om det blir ett jävla Om det blir ett jävla ras, då? Då handlar mm. de ju rakt av liksom för att skydda sina egna intressen. Mm. Mm. Men eh, om, det så, om det här var på riktigt och inte en riggad marknad. Då skulle de kunna falla ända ner i källaren. Mm. Mm. Så... Ja. De kanske förstår det. Ja, kanske det. F16 flygplanen levererade då. Ja. De har med skott, på Ja. ja. Och... och... De vill ha telefonerna ja. Mm. <laughs> Jag vet inte hur mycket tydligare det ska <laughs> behöva bli. <laughs> äh, nej, äh. Han skulle stått med en kobra telefonen även också. Ja, Konkurstrycket är fortsatt högt. Alltså. Ja, mm. ja, men det ja alltså Det är högsta konkurssiffran på 30 år. Mm. Mm. Det går strålande. För, äh... Det ekonomiska systemet. Och, och sen kommer då Warghedin in här och börjar prata äganderätt allt vad han kan. Va? Ja. Och det får man ju säga är en partsinlaga och är det inte, ja, äganderätt är en grundbult i det ekonomiska system vi kallar kapitalism med fria marknader. Och, och det är drivkraften som får människor att bygga och skapa. Jaha, jaha. Det kan det finnas och, andra anledningar du, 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 kanske? Mm. Alltså, människan uppstod på den här planeten och jag lovar hon började fan med skapa och bygga direkt. Ja. Och jag tror fan inte att det fanns någon kapitalism då. Nej, det man... tror inte jag heller. Så mm. uppenbarligen gick det jävligt bra utan. Ja, precis. Och jag vet inte vilken roll han spelar i det här. Det gör mm. inte jag heller. Mm. Får vi se. Mm. Hedin där. Mm. Ja, det får, men vi, alltså, vi... får vi se, men jag har uppenbarligen hamnat i något konstigt läge. Det, det kan ju också vara så att man måste få med folk på en bit på vägen. Va? Då får man inte ta det här i mål på en gång. Ungefär som ungefär Amerikanerna kommer ju inte att kunna gå i mål med skuldavskrivningarna på bra länge. <coughs> med nuvarande inställning hos befolkningen, det är helt säkert. Och, och det är ju problemet då att den här ackumulerade räntekostnaden den går inte att betala och möta med någon realvärdeförädling överhuvudtaget som skulle motsvara den tillväxten då. då. Nej. Nej. Så det är så det går liksom inte. Och då får, men nu får man ju, eh, ja det blir ju... Men, det, det är hel, men hela den där jävla artikeln kokar ju ner till det som du brukar säga. Hur mycket ska någon få äga och varför? Ja precis. Carl Hardin får äga hela, all skog i hela Sverige. Ja. Ska vi ha något försvar för att försvara i din skog? Bra fråga. Eller vad ska vägarna på, till och från i din skog, vem fan ska slå för dem? Bra fråga. Och varför? Ännu bättre fråga. Ja. ja Saker det de fundera på faktiskt. Äganderättsproblemen, ja äganderättsproblemen de sitter på ett enda ställe i hela världen, i huvudet på människor. Ja, exakt. Så, så är precis, det. Exakt. Och innan någon, folk tror att, innan, innan någon börjar skrika kommunister som vanligt, så jag gillar att äga saker och ting. Det, det är inte det. Det finns fördelar med ägande, men ä, de här begreppen måste helt enkelt ja, funderas över och diskuteras. Ja. Vad fan innebär det egentligen? Mm. Faktiskt. Ja, men det, det är skillnad på äganderätt och brukanderätt och nyttjanderätt. Och... Ja. Och det är som du brukar säga med rätten att äga, det är ju bara rätten att begränsa andra människor. Men nyss var ju kapitalismen något som skapade HBQT-verksamhet och nu är det alltså ett jävla fladder alltså. Ett jävla det, Vad är den där kapitalismen? Ja. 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 Ja, Vad är det där Vad kan du äga? Det är sallad där och ingenting annat. Ja. Faktiskt. Och när man, som, när man funderar på de här frågorna, så, precis som vi sa i förrförra myset då ska man inte vara rädd för att dra tanken ut i det extrema så långt du kan. Alltså. Mm. Ja. Ja. Det är värt att fundera på de här sakerna. För jag har länge sagt och hävdar fortfarande men är det så envishet att den här tanken om ägande ja. är inte av mänsklighetens största förband. Det är inte den bästa tankegången vi nej, nej, har delat oss själva. Det är det inte. Mm. Uh. Ja. Mm. Mm. Faktiskt. Och som sagt, Bärbock med sina sexturismskandaler och... Ja, jag vet inte vad va fan man ska säga. Så. Nej, inte mm, jag man kan säga att jag trodde att mäns eh, våld mot kvinnor var ett samhällsproblem, mm. vilket jag anser att det är om det nu existerar. Mm. Men nu har vi alltså ett OS då, där gubbarna får fiska på kärringar i, i, mm. i, i ringen. Mm. Ove Norberg? Och, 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 ja. men hon, hon, hon den italienskan där som åkte på den, hon sa ja. att det, det var orättvist tyckte hon. Det tycker fan att jag, jag tycker det är det minsta orättvist. Jag tycker det är sinnessjukt bara. Då bara. Det är helt sinnessjukt, för fan. Ja. Det men... har nej nej rättvisa mm. och göra. Och sinnessjukt. Maritima handelsförbindelser, nor Nordostpassagen och det där... Eh, och Norberg har frågan här. Liksom, vem som först seglar den här passagen orkar vi inte ens orda om. En svensk uppnäckt att det Rysslands egen kust. Och, och det ja. fattar ju alla då liksom. Och, och ja. redan där borde ju man som svensk då kanske få dra öronen åt sig lite. Är det är verkligen riktigt sant det där alltså. Var det verkligen inga ryssar i, på själva landet Ryssland, marken Ryssland som upptäckte att de hade en kust liksom? Inte längst upp där Nej no. <laughs> Det fanns nog folk där uppe och har funnits länge. Som är... Ja Sen hur väl de hade liksom kartlagt kusten och så, det vet jag inget om. Ja, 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 ja. Men det fanns människor Ja. ja inte säkert. Så. Ja. Mm. Och ja, jag vet inte. USA kan inte ensamt garantera Kiev, Kiev seger här och Utrikesdepartementet. Och... Ja, jag vet inte. Det går ju liksom igen här nu. Ja, vi... vi, vi... Det kommer att bli rätt så mycket grejer som händer, helt enkelt. nu. Och fort kommer det att gå. Men här ligger han, videon förresten, som så tog bort. Den ligger kvar. Här. Jaha, då kanske de har lagt ja, hit titta, den igen. Titta kan på den. Däremot så är den ju dold med en sån där känsligt innehåll, så du får plocka upp den. Jaja, jaja, jaja. Ja. Ja. Och, ja. Vi tar väl en Sundsvallare. Då, färsk visselblåsning larmar om tystnadskultur och ett försämrat arbetsklimat i Region Västernorrlands allra högsta Nej men det var väl förvånande? Ja, ja, ja. Jo jo Hade jag inte suttit ner, så hade jag nog trillat omkull av förvåning. Ja. Så det var ju tur jag gjorde det. Ja. Med det är vi väl varvet runt. Skulle man väl kunna säga i alla fall. Ja. Vi har kommit varmt i alla fall. Eh, ja. så. Och eh, ni ska ha ett fantastiskt varmt tack från hjärtat för att ja, ni utgör förändringen som vi vill se i vår omvärld. Och med det här så önskar vi er en trevlig helg och så hörs vi senast på måndag. Senast då. Trevlig helg. Senast då. Senast då.